Nu är vi äntligen live. Och som vanligt så var det problem. För att det är någonting med den här trevliga YouTuben som inte funkar som den ska. Men nu hamnade vi på rätt ställe och alltihopa. Och nu funkar det. Nu är vi glada. Fjärde gången gilt alltså, Mark. Ja. Vi har ju 4 stycken till sändningar som så ligger att uppe. vi måste börja lite tidigare nästa gång. Eller jag måste börja och testa de här koderna så att de kopplar upp sig i alla fall. Men du får byta kamera, Marco. Jag får byta kamera. Jag har fel på kameran nu. Ja. Fan också. Vänta, vi kan göra så här för värsta fall. Så. Ja. Så har vi löst det om det inte funkar. Det är någonting med min sladd där som inte funkar. Det är lite tråkigt. Men vad ska vi prata om idag? Vad ska vi uppleva? Vi ska prata om Kiss, live. Tror jag. Ja. Eller hur? Kiss ska vi prata om. Ja. Och vad ska vi prata om när det gäller Kiss då? Bernt håller upp Kiss Confidential. Är det laserdisk? Vad är det för något? Ja, det är laserkiss som jag har. Jag har många laserkissar här. Det är fina grejer. Herregud, är det ingen utav er som kan styra upp det här och göra en presentation utav det här medan jag kopplar upp med henne? Prata om Animalize Live Uncensored. En klassisk video från 1985 inspelad i Detroit. Och alla har vi sett den sedan vi var barn och gillar den, eller jag gillar den jättemycket. Jag vet faktiskt inte vad de andra gubbarna gillar den. Så det får vi se. Och Marco ska koppla till sina sladdar. Och sen kommer han att delta i den här diskussionen. Men vi kommer att se den här live och kommentera medan vi ser den och komma in med lite insikt. Och nu ska Bernt säga någonting. Jag vill ju bara säga att vi har ju sett den här nu allihopa. För inte så länge sedan. Vi var ju på bio en del av oss. Marco var på bio, Roger var på bio, jag var på bio och vi var väl en 150 personer till som var på bio och fick se var det så många när de sände den live? Det är ju bra. Vi var 150 personer ungefär som fick se en hemlig film på Sita i storbildsformat och innan dess då fick vi en rejäl genomgång och en rejäl knuggning av Alex Bergdahl. Och det var ju i samarbete med våra vänner, vad heter de nu? Mark St. John heter de inte. Vad heter de nu? Mark Glickman är Mark, sa du? Glickman är Mark i Stockholm. Glickman. Jag får köra med en sämre kamera idag. För att det är någon jävla haveri med någon kabel tyvärr där. Som fuckar och nu när vi är live så vill jag gärna inte koppla ur det här igen och koppla upp oss igen. Nu är vi live och då ska vi fan inte pilla på det. Då får vi offra oss på skönheten. Det enda negativa är väl att jag får Apples skönhetsfilter. Den som Bernt prenumererar på ständigt och jämt. Absolut. Han älskar... Du på solsemester en vecka. Ja, så att det är såna jävla skönhetsfilter. Jag hatar dem, men det är Apple. De har sina filter. Ja, men det finns ju en liten till sak vi kan ta till och berätta om. Marco gjorde i och för sig en liten förhandsvideo som gick upp igår där han berättade om att det inte blir någon fredagspodd. Det var inte igår, det var tidigt i veckan, Bernt. Ja, men ni som inte hade sett den och som satt här klockan 6 på långfredagen och hade tråkigt, ni fick ha tråkigt jättelänge. Ja, jag sa ju det på video att det skulle vara tråkigt. Ja. Men om man inte såg den videon, då visste man ju inte att man skulle ha tråkigt. Nej, då är det en hemlighet. Ja, precis. Eller överraskning. Ett kinderägg. Och nu öppnar vi kinderägget. Då får vi styra upp skutan här. För vad är det med era programledarroller idag? Nej, men det är väl också att det är exakt 40 år sedan idag. Ja. Det är videopremiär på MTV. Är det exakt 40 år sedan? Exakt 40 år sedan. Ja. Men fast det, Roger, var ju i USA och inte i Sverige. Jaha. Nu stänger vi ner podden. Vad är det med dig, Bernt, idag? Du bara hittar neggiga saker hela tiden. Nej, men vi kan väl inte hitta på det här? Ja, det kan vi ju. Förlåt. Så här var det. Att självklart så hände det här i Televerkets kabel-tv-nät. Även i Hallunda där jag bodde. Ja. Och även i de områdena som alla andra bodde. Att ni fick se den live. Den samsändes ju på radio också. Har ni sagt det? Ja, det var inte Radio Stockholm den heller, utan det var ju i Detroit. Riktig radio. En fråga som jag tänkte fråga er här nu så här innan vi börjar titta så här.
När jag såg den här videon så uppfattade jag Paul och Gene väldigt, där är gamlingarna, och så är det ungdomarna Bruce Kulick och Eric Carr. Men det är ju en helt fel uppfattning. Hur gamla är gubbarna i det här tillfället? Ja, vi ska säga Bruce Kulick är född 53. Han bör väl vara kanske yngst i bandet. 63, 73, 83. Han är just över 30. Ja. Han är Mellan- prick 30. Prick De andra är 30. några år äldre. Ja, prick 30 på Bruce. 49 var han väl född, Gene Simmons, han är väl äldst. Eller 47? Nej, 49 är han född. 49. Ja. Han är 35. 49. 35. Eric Carr är 34. Paul Stanley 32. Mellan 30 och 35. Ja. Men varför tänkte jag då på när jag var Tänkte ju så förmodligen för att de var relativt nya medlemmar i bandet. Ja. De tog in och kids här. Men det som jag tyckte var så slående under den här konserten när man såg den, det var ju att Paul Stanley fullständigt dominerar scenen under den här konserten. Och det är ju liksom, han går ju lite in i det här David Lee Roth eller det här, jag ska leda bandet. Och jag tycker han gör en otroligt framträdande på den här konserten. Tycker att han gör ett bra mellansnack. Nja. Från 75 så har han uppgraderats Om mellansnacket. jag hade varit där 1985 och tittat, då hade jag nog tyckt det var bra. Ja, det tyckte man. Då var det ballt. Men det som jag kan tycka är lite så här uppseendeväckande, det är att när kassetten kom, VHS-kassetten, så stod det uncensored på den. Ja. Och då tänkte jag i det att den är alltså längre. Jag fattade ju inte det jag fattar nu. Och jag tänkte att okej, de har klippt ner den när den visades på MTV. Nej, så var det ju inte. Men då undrar jag fortfarande, för det handlar ju om snusk, precis som var det. Det handlar alltid om snusk. Ja, snusk. Ja, och jag är väl alltid den första som tycker att vi måste prata om det. Ja, de som har lyssnat på poddarna vet ju Bernts fäbless. Och jag kan ju berätta här lite kort då. Att vi har spelat in en podd med Jörgen Holmstedt och Anders Tegner som kommer nästa vecka. Då är vi tillbaka i våra vanliga gamla hjulspår då. Och de ska prata om Okej-turnén. Och då råkade jag ställa en fråga Ja, som jag ångrade att jag ställde. Hela den biten har jag fått klippa bort. För att, Får vi veta det nu här behind the scenes? nej, det kommer kanske som en nyårsöverraskning i våra nyårskarameller. För det, Agnetas Nyår, vad fan, det är ju ett år kvar tills dess. ja, du får vänta. Nej, inte riktigt ett år. Nej, okej då. halvvägs 10 Ja. månader. Ja. Men en fråga bara till Johan. Johan, har du jämfört med radioinspelningen med videoinspelningen? Är det samma inspelning? Nej. Det som fattas på är att en del mellansnack är borta på videon jämfört med Men radio. jag tänker instrument och sång, har de lagt på någonting efteråt? Nej, radiospelningen är äkta. Och där låter till exempel Thrills in the Night låter annorlunda på radioversionen än på videon. Men Låter den äkta där? Ja, det är inga överdubbningar eller Nej. någonting på Är den. det överdubbningar på videon man? Ja, det är det garanterat. Ja, Alltså, som en liten pojke på kanske 12-13 år eller vad man var när jag såg den här första gången. Så tyckte det var så märkligt, för min favoritlåt var ju Heavens on Fire. Och så körde de den live och den lät ju så himla bra. Jag hörde ju Paul Stanley där på refrängen, han sjöng så himla bra. Och så tittade jag på videon, han hördes, men han stod inte vid micken. Det var märkligt tyckte jag. Nej. men min fråga som jag ställde förut här, och nu har vi ju som sagt både Roger och Johan som nördar ner sig förträffligt. Hur var det nu med snusket? Finns det något snusk på radiospelningen? Ja, det är väl när han presenterar Love Gun. Om det anses vara snuskigt, det vet jag inte, men det är i USA och 80-tal, så att då var det väl det. Och tydligen var det Paul som kom på titeln också, just på grund av att han pratar snusk. Ja. Så då tyckte han Uncensored var ett bra namn på videon. Ja. Det betyder att så det intrycket som jag fick när den var ny, att den var uncensored, det vill säga att den var längre, för det var ju det som var tanken med uncensored i mitt huvud då. Nej, men annars har de använt den här typen av ord många gånger när de har släppt videon. Du hade ju uncensored där. Den du höll upp för ett tag sedan, den där fina laserdisken, när de håller upp den igen. Kiss Confidential, konfidentiellt. Yeah. Det är ju någonting som är hemligt. Så att
Det var Kiss Det hade står en ju, fäbless det för står att- ju uncensored på den där Ja, också. det står det till och med. Ja. Det är uncensored där under. Så att det är så här att det ska vara lite farligt, det ska vara lite läskigt. Men det enda farliga är väl att de har filmat någon groupie som pressar en öl mellan tuttarna. Ja, men det är det var farligt. väl- Uff. Ja. Oj. Ja, det går Det inte. var Det är edgy. 90-tal. Det där är riktigt farliga grejer. Men vad har vi något mer att prata om innan vi sätter på den häftiga? Jo, Ja, en sak måste vi väl ja. säga. Det var ju Bruce första som riktig medlem. Ja, Men visst pratar vi under tiden? Ja, det kommer vi göra. Ja. Det här är ju en konsert med live-kommentering. Det är alltså en sån här konsert man inte vill gå på när man sitter bredvid två jeppar som pratar hela tiden. Titta vad han håller basen och titta vad hans peruk faller. Det är en sån konsert. men det säger Bruce, han har ju ingen autograf på sitt plektrum heller på den här konserten. Så det måste gå. Den ser ut sådär. Utan Hur vet autograf. du att det är Bruce då? Det är det enda Roger har plektrum tagit som finns. DNA på den. Är det sånt där äkta Det här är plektrum äkta. eller har du hittat sånt där falskt nu igen? Det här är ett äkta Animalize plektrum. Han har fått en bootleg-box. Nej, Ja, absolut inte. okej. Så att så här ser de ut. De sitter på hans gitarr. Så nu kan du få se närbilder de ser ut i verkligheten. Ja, då får du hålla den Vad är still det också. för Du får inte- du får- plastindex Det är på den? Hård. Väldigt hård. Ja. Hård R. Okej. Hur Men, arkiverar ja. du den? Vad sa du? Hur arkiverar du den? Har du den bara så där framme på bordet hemma? Nej, jag har tagit fram den just för det här tillfället. Du har det, okej. Ja. För man kan ju inte ha dem i plastfickor har jag förstått. Nej, vi ska ta det där någon gång. Ja, vi kommer med Plektrum special. Jaha, det var så mycket. Ja. Men de Marco. som vill se den här, vad finns den att köpa på den här showen? På YouTube. Den finns ju inte att köpa längre för den finns ju Jo, bara- på Blocket och eBay och så. Ja, men VHS och laserdisk Ja. är det den är släppt på. Ja. DVD kom det ju inte på utan det är ju en bootleg-kopia tror jag som var gjord från laserdisken eller något sånt där va? Text i alla fall. Ja. Jajamän. Japanska undertexter. Och det är den vi kommer se idag, fast det här är en upphottad version. Och Men- så har jag beskärt den nu, för att alla som har gjort den har inte tänkt på att det här var ju ett tv-format. Beskuret. Ja, 4:3. beskurit då, fröken. Ja. Nej, magistern om jag får be. Ja, magister. Fan, nu är det våld. Pedagogen. Jag får lite ordning här. Fast Men- Marco, Ja. innan du presenterar den där videon, hade inte du någonting nytt, Ja, fräscht och det. jättehemligt att berätta så att man måste Ja, det lägga... är ute i världen redan, Kissvärlden. Amerikanerna pratar om det för Jag har att hört det. Daniel fick lite försnack och började prata om den här grejen och presentera det. Att Destroyer från och med nästa nummer som kommer september-oktober är helt på engelska. Men vad hör jag? I USA gjorde de så här. Ja, Den här var blev det- ju- Vi vill ha på svenska. Ja, de vill ha på svenska. Men, De är jätteledsna. men jag kommer då, skriva av då det. säger vi så här då. All text kommer komma i ett pdf som man kan ladda ner med en QR-kod, snyggt uppspaltad och alltihopa. Det enda som inte som saknas där är bilderna. Nu då? Vänta. Ja! Så att den kommer vara precis likadan för svenska. Man kan läsa artiklarna, titta på bilderna och sånt här. För att vi tog det beslutet i torsdags och kom fram till att vi vågar ta det här för att vi vill säkra upp att tidningen ska finnas ett antal år till. Och det har ingenting med Pophouse att göra eller någonting att det är därför. Men steget måste, för att antalet i Kiss Army Sweden ökar inte. Det är tendens i sätt att det minskar lite och då tar vi till och lurar på amerikanerna på det här nu då. Och alla andra i världen också. Och jag som en del av den här podden kan tycka att det är väldigt, väldigt sorgligt för att du och jag, Marco, vi har hållit på att podda i 3-4 år och vi har gjort oändligt mycket reklam för tidningen Destroyer som är då medlemstidningen för Kiss Army Sweden. Och där man får tre tidningar per år för bara några hundralappar. Och så nappar folk inte på det och då måste ni ju hitta på någonting. Ja, då måste Men- vi hitta på någonting. Och tidningen kommer ju ha samma kvalitet som förut så att det är ju ingenting som kommer hända där kvalitetsmässigt. Men Nej. Men vi är tvungna. Men texten kommer finnas där för allihopa ändå.
i pdf-format då. Nu vill Johan någonting tror jag. Ja, Ja, ja. Ja, jag tänkte bara berätta en lite rolig historia om spelningen vi ska snart titta på. Jaha, du vi vill alla- bara lämna Destroyer hädan här nu då. Ja, den är jättebra. Okej. Jag prenumererar, så det är lugnt. Niklas, Nej, men- stryk honom. Ja, ute ur. Nej då. Ja, Edit nej, help out. men det är 2 killar som vi känner igen ifrån Alive-skivan på baksidan som håller upp den här berömda skylten. Bruce Redotte och Lee Neves heter de killarna. De var tydligen personligen inbjudna till denna konsert av Paul och Gene. Och efter konserten så tog Paul och Gene ut dem på middag. Oj. Vilket är lite kul. 9 år senare, efter 75 då, så och det skillnaden vi har på den här videoinspelaren är att Black Diamond och Lick It Up har kastats om och Oh Susanna spelade de, men den är inte med på videoinspelningen. Så, och att det är ju som sagt var inte samma ljud på den här filmen som det är på radioinspelningen. Utan här har man snyggat till lite som det heter. Ja, men det gör ju ingenting. Men Nej. det som är lite läskigt är väl det här mellansnacket. Men det kommer vi komma till också. Och sen kan man väl säga att de har ju precis slängt vår stackars Mark St. John i bussen här nu. Ja, dagen innan. Ja. Ja, dagen, Ja. så han är någonstans i en Greyhound-buss sitter han där och gråter. Alldeles själv. Och Nej, han fick stå med tummen och lyfta. alltså, du menar att han får... Nej, så elaka skulle de aldrig vara. Nej, men Marco, Nej. Marco, var glad för att han fick vara på bussen och inte under bussen. Ja, det får vi vara glada för. Men ska vi sätta igång? Innan vi drar igång så är det någon Emanuel som undrar, får vi vara med och ställa frågor och poängtera på video? Ja. Självklart får ni det. Det är det som är meningen. Ja. Ställ hur mycket frågor som helst och alltihopa, så blir det jätteroligt. Tycker jag i alla Ja. fall. Ja. Så att det är häftigt. Så ni är jag måste bara sätta på rätt ställe. Det var därför jag inte såg någon chatt. Jag var på fel. Jag har tittat om och om igen på paddan på den här liven. För att nu funkar inte den här chattfunktionen igen. För att det är någonting som jag måste synka. Och den funkade tyvärr på den andra. Då var den jättebra att jag kunde ha lagt upp det. Men nu funkar det inte. För den har fastnat på den gamla chatten tyvärr. Nu är det någon Roger 67 som säger att han har försökt bli medlem i Kiss Army Sweden 2 gånger nu i veckan utan framgång. Funkar sidan som den ska? Fråga. Ja, det ska den göra. Hör du Niklas, om du tittar på det här, det finns folk som vill bli medlemmar som inte får bli medlemmar här nu. Ja, han är inte med i något kriminellt gäng. Och det är 48 som tittar just nu. För då får han betala extra mycket. Ja, Ja, ska vi sätta igång nu? Är ni redo? det är 48 Ja, som kör vi. tittar i varje fall. Ja, vill ni att vi sätter igång? Ja, Nej. kör nu. Ja, Ja. Nu vill vi se på konsert. Har ni tagit fram en öl allihopa? Nej, ja. vi har vatten här. Här har vi vatten. Det är Nej, post... men Bernt, du går ju på konsert. Då kan du ju inte ha vatten. Nej, men jag är nyopererad. Jaha, vad har det med det att göra att du är nyopererad då? Jag har haft navelbråck, men nu har jag inte navelbråck längre. Ja, just det. Det bara var det ont. som jag hade missförstått där och sa någonting annat förut. Ja, Ja, bråck ja. som bråck. Ska jag sätta igång? Är ni redo? Ja. Har ni bärsen framme? Och så Ja, skriker vi ja. på Kiss. Va, Och så ska vänta. vi hitta en lagom nivå på det här också, på ljudet där. Och var hittar vi alla fina kommentarer? Jag tittar på... Du får titta på rätt livechatt. Titta på den som heter, inte den som råkade komma igång där, utan den riktiga. Ja, den tittar jag på. Där finns det inga kommentarer just nu, men det kommer väl? Jo, det är det finns hur många, kommentarer. för du tittar på den falska. Ja, det. Ja, den ska jag ta bort sen, den falska, för den falska är falsk. Här finns det hur många kommentarer. Glad påsk från Daniel Eriksson, allt möjligt. Emanuel är också. Han har öl, Emanuel. Det är bra, Emanuel. Det har jag med. Jag tror En att stark jävla öl. Och jag har blivit sponsrad av vår städfirma. Det är trevligt. själv kör man med Djurgårdsglas eftersom att vi är ju på väg mot SHL. Ja. Vad har Ja. det med Kiss att göra det där? Nej, ingenting. Totalt ointressant. Nej, Det jag var njuter så av det. ointressant. Nu är det konsert. Totalt. Vilken dålig information.
Herregud. Ja. Vem säger såna där sportgrejer? Sport är ointressant. Vem bryr sig om sport? Jag har en liten sista grej här innan du trycker på play här. Ja. Och nu snor jag konceptet lite grann här från Johan. Och det handlar om en väldigt trevlig ung dam som härom sommaren var utklädd till Gene Simmons. Ja, unga Gene Simmons från 73, ja. Nej, Ja. 73, 74. Ja, vilda. Ja. Och jag lämnar över ordet till Johan. Ja, hej Vilda! Vi alla hälsar till dig. Hoppas du mår bättre och bättre och njut av den här sändningen och hoppas att det får dig på bättre humör och att du mår bättre. Så vi tänker på dig allihop. Så säger vi, Kiss är med dig. Ja. Jajamän. Och vi andra Ja. också. Vi också. Då åker vi till Detroit, Cobo Hall. Är ni redo? Ja. Ja. Oj. Säg till när ni tycker att ljudet är på bra nivå där. Kan det bli för högt? Nu kommer det här häftiga introt här. Ja. Kommer ni ihåg det där introt när man var liten? Det där var så häftigt. Det här är nästan lika häftigt som den Kiss i Las Vegas-plattan som kom på Blu-ray för, vad kan det vara nu? Är det 10 år sedan nu? Det är... Ja, 20... Tycker du det? Ja, det Jag tycker tror jag du också ska var häftigt. sänka ljudet lite. Jaha, vi sänker ljudet lite. Ja. Så då. Men, Titta, de kommer ju upp bakom sin. Det är lite festligt tycker jag i alla fall. Nu, för sen i framtiden så kommer de alltid uppifrån. Ja, men de har ju tefatet här. Varför börjar de inte därifrån då? De hade inte kommit på det där än, att man kunde stå där uppe. Men det är något draperi sen bakom Erik Carda. Har ni sett det? Ja. Men det är väl för att det finns väl någonting i lådan under dem där. Nu är de övertända här. Ja, alla är övertända. Vi är övertända också. Och så ska ni kolla på publiken. Den är ju så gosig på den här videon, alltså publiken. Hockeyfrillan. Ja, det är hockeyfriller till förbannelse på den här konserten alltså. Oj. Titta här nu vad han ställer håller på. Han är så till sig. Och nu ska vi reflektera över en sak som jag tänker på. Bruce. Är han som ett träd eller inte? Eller har han fått ett oförtjänat dåligt rykte? Fast det här är ju hans första konsert. Hans första riktiga konsert. Som vi faktiskt nu tittar på. Ja. Så träd eller inte träd så är han fantastisk i alla fall. Ja, men folk tyckte att han absolut. var som ett träd. Men han rör ju på sig väldigt mycket tycker jag. Ja, det blåser väl. Det är snyggt halsband på honom i alla fall. Han tappar ju det här sen. Ja. Och sen var det mycket prat om jeanperuken där också. Jag förstod inte när den här videon kom att det var riktigt peruk han hade på sig. Men vi kan väl titta på Eric Carr och hans hårspray. Det är inte att leka med det heller. Nej, ja, det är häftigt. Det här är väl egentligen första gången vi ser Gene någorlunda bekväm utan smink också faktiskt. Du tycker inte han varit bekväm förut? Nej. Ja, på Liket Up såg men de var ju uppklädda till transer allihopa där fram på turnén. Nej, Marco, det var de inte. Jo, massvis med smink. De var så här som skrämde barn. Och förskolor. Det där får vi ett konsertfoto till tillfälle. Jaha, okej. Nu kom rätt. Men varför är Paul så övertänd då? Jag vet inte. Varför är han det? För jag tror att det handlar om, på 70-talet var alla bilder på Gene Simmons. Nu har han startat sin filmkarriär och därför har Paul fått sin chans att träda fram här nu. Kan man tänka sig. Jag stör mig på en sak på Gene. Det är hans jävla byxor bakifrån. Det ser ut som han har en stor blöja. Men ge fan och titta bak. Men kolla på den. Det ser ut som en jävla stor blöja. Men man måste Vi hör titta. inte dig, Daniel. Det är något fel på dig, Daniel. Vi hör inte dig. Titta på... Nej, jag dödar micken. Nej, men han har ju Ja. en rem, han har ju en rem där mellan skinkorna. Den är inte bra. Nej, men den ser inte bra ut, den där konstiga byxan. Den är inte bra. Då kanske han har kanske råkat ut för det vi pratade om innan sändningen. Jaha, du tänkte Och navelbrock, Ja, det ja. andra istället. Ja. Ja. Usch. Ja, det har men- vi inte pratat om så någon hör. Men Ska du vara- titta här nu på Bruce. Han är ju inte Nej, så men jävla jag måste säga så, jag tycker Bruce Oliver. gör ju ett bra framträdande utifrån sina förutsättningar. Däremot gör han ju några fundamentala fel. Ska du spela gitarr i ett band, gitarren måste hänga lite längre ner.
Du ska inte stå ihop med benen. Det är några sådana här basic-grejer som man inte kan. Så han ser lite tönt ut. Du ska inte vara krökt i ryggen. Du ska inte böja nacken. Så det ser ut som Skalman. Han gör ju många sådana där visuella fel. Men han är ju en studiomusiker i grunden. Men han spelar ju superbra. Ja. Men det där löser sig, ska du se. Fan vad hård du var där nu. Ja, men det är ju lite tydliga. Det är ju det första man lär sig. Stå brett med benen rak i ryggen och gitarren långt ner. Det kunde man ju innan man började kunna spela någonting. Men det här djurtemat som de skulle ha på den här turnén. Ja, det är coolt. Man ser ju det på kläderna i alla fall, att de har tänkt till lite i alla fall. Ja, men jag tycker det är en bra tanke. Undergångstemat är borta. Sen är, Men det, sen är det några stycken här nu i publiken som har Kiss-affischer. Som de står och viftar med. De kommer inte vara hela konserten igenom. De vill ha lite högre volym på musiken, så jag höjer lite. Ja. Då kommer inte vi höra någonting. Jo då, du får prata högre. Det här kommer lösa sig. Titta. Och där har vi originaltröjorna från den här turnén. Ja, här är vi. Men en fråga bara. Varför har Eric tagit bort de här pantrarna i baskaggarna? De var ju så fula. Nej, det var ju skitcoolt. Nej, tycker du? Jag tycker Ja. de var stygga som Satan. Fast var inte det... Fick han inte dem 85? Nej, han hade dem ju på Hovet 84. Titta, han har AIK-halsduk där. Ja, de var fula. Ja, stackarn. Åh, helvete. Ja, det var just så pass ni klarade dem i förra matchen. Oj, oj, oj. Vi pratar inte is, det är bara Kiss här. Det här tycker jag är fantastiskt att ljudet och bilden laggar något oerhört mycket. Ni pratade om en AIK-halsduk. Först nu så fick jag se AIK-halsduken. Då laggade in. Aha. Då är det hos dig det laggar, för här är det direktsändning tycker jag. Det här är ju sånt grymt riff det här. Aj, Ja, nu kommer det. Det är nu vi har 3 gitarrer i den här låten. Bara för att du sa att han har krökt... Nu ser jag bara den där nacken på Rose bara för det. Ja, men jag ska få coacha lite där. Men tänk ifall han har skolios eller något sånt då. Och så sitter ni och Nej, han kritiserar har honom. inte det. Han är lite Det blyg blev bara. lite rakare sen. Men lite roligt att de hade de här Animal Skins på scenen också. Det tog man ju bort senare. Ja. Så det var ju många Kiss-turnéer under den här 80-talstouren som var ju bäst i början och sen började man ju skala ner dem eftersom. Allt som kostar för mycket tar man bort hela tiden. Är det heavy metal och vad heter det, kedja runt halsen? Ja, det är sten. Ja, det är det. Det Ja, tycker jag. då, alltså, jag vet inte hur gammal du var då, men det var jätteinne. Och var det inte hårdrockare så var det punkare som hade kedjor. Så att, Ja, men jag körde med patronbälten, ja. Ja, men kedjan Runt går... halsen! Nej. Titta, där är han där. Hockeyfrillan ultimatum var där. Han kommer att se. Han står framför Ginen jäveln. Vilket jävligt trumset han har i Karl. Oj, oj, oj. Men stör ni er på den där peruken som Gino har? Nej. Jag tycker den passar väl honom rätt så bra. Han är lite California-looking där. han får väl ha den om han vill, pojkar. Och det kan inte för att hålla kritisera fast. honom 40 år senare heller. Titta vad häftig han är. Ja, han är bra. Hans dojor är rätt så häftiga. Det här djuriska på skorna tycker jag också. Och där är trummorna, Jag kolla. vet att han Oj. återanvände ju de äldreskorna på några 80-talsturnéer. Men det kanske var på lickerapparna med dem. Och så det där strecket mitt i kameran. Ja. Men det var en kamera som var dålig. Ja. Ja. Och så såg ju så Där är blev det. kvar att de hade ju ett problem med ifall du hade fått in för mycket ljus. Så precis. Och så blev det ju inbränt en gång för alla. Ja, då blir det förstörd. Kameran blir förstörd. Ja. Det blir det Ja. fortfarande också. Kan du ha otur och förstöra Ja. en lins. Så att här har vi ju ett problem med en av kamerorna. Men det tänkte man väl inte på då. Och det är svårt att gå tillbaka och göra... Ser du plektrumerna där nu? Ja, kolla. Var de alldeles vita? Jaha. De ser inte alls ut som dina, Roger. Nej, du har en fake. De var ju bara blanka. Bruce ska få ha fake. Det vet ni inte. Ni var inte där. Ja, det är ett jävla häftigt trumset han har där uppe.
Men scenen tycker jag ser väldigt häftig ut. Det var, det är en snygg scen då tycker jag. Vad var det de använde den där scenen sen någonstans, Johan? Var det någonstans 95? 95. Va? Ja, det var 95 år. Ja. Använde de den i Japan. Ja. Den funkar ju fortfarande tycker jag. Så rätt cool ut. Ja. Förutom att då har de ju bytt ut loggan där bak till den där fulloggan från Hot in the Shade. Sen, Apropå loggan så är det här sista turnén Kiss har den här originalloggan. Så är det. Aha. Från vilket år är den där loggan ifrån då? Ja, du hade ju den. 77 i alla fall. 76. Jaha, okej, det är från den tiden. Sen blev det ju en jättestor logga på Asylum. Ja, den är så jävla stor så att det är Crazy läskigt. Nice. Sen blev det fulloggan. sen På Hot in the Shade, ja. pojkar och även våra tittare och lyssnare. Det som en del inte vet om, det är att det går att chatta med oss via YouTube-chatten. Ja. Där är det ett par nu som skriver till oss, och ni får gärna skriva till varandra också. Och det är ganska välfyllt. Jag ska lägga fram den så jag ser den lite bättre. Lilja skriver att Gene har ögonskugga, men det hade de ju på den här tiden. Ja. Har de ju fortfarande. Det ser man ju hårdrockare idag som fortfarande har mascara och ögonskuggor och allt möjligt. Det är lönnsnyggt faktiskt. Ja, men det är manligt, så att det är inget att snacka om. Vi kanske har en avsnitt alla 5. Ögonskugga? Ja. Går det att få Asylum. bort sen då? Ja, nej. Det sitter kvar. Det vet du, Marco. Ja. Kommer det någon sån här historia nu? Nej, den är kort. Det är Creatures of Night nu va? Just det. The night time. The right time. Yeah. Vilken poet. Hans ord! Fast då undrar jag ju en sak. Om vi vidare sänder ord som inte är lämpliga för amerikanska öron, Ja, vad men det händer då? är ingen Det fara. är bannande från YouTube. Det är YouTube. Det här är inte barnvänligt ändå. Vi har 18-årsgräns på våra videos. Och sen är det någon som tycker att Simmons ser ut som Mowgli i Djungelboken. Det är väl lite elakt. Det var... Mowgli. Ja, det kanske är Mowgli. En vuxen Mowgli. Det tecknade Mowgli, ja. Stackars Mowgli. Nej, men det som är kul med setlisten här är att det är ju så uppdaterat. Du har ju jättemånga låtar från 82, 83, 84 så det känns som en sån gång här. Men Cold Gin passade bra in där. Ja, när man fått upp den. Den ska ju gå lite snabbare för att den ska vara bra. Jo, men stör ni er att det går mycket fortare allting? Ja, och det har Ja, för mig är det inget problem. Nej, jag tycker inte heller det. Nej, men gillar det. det som ändå är fascinerande nu, i alla fall med mig som hade det här långa uppehållet, att när jag fick se Kiss-scen med smink på scen från 2017 och framåt, så tycker jag att de i princip hasar sig fram på scen. Ja, det gör. Om man nu jämför med det här, för här är det fortfarande hopp och skutt. Och ja, de är runt 35, då kan man hoppa och skutta. Man hoppar inte och skutta när man är 70 plus. Det Ja, men den här förstår jag. perioden var de ju vilda. För speciellt Paul, han hade myror i brallan som det heter. Ja. Såg ni tunga förresten? Eric Carrs tunga är ju minst lika lång som Men Gene Simmons, han svettas som fan. Jag får lite gubbmage där. Han satt på någon precis innan så att han har lite eftervärme på. Ja, jag tycker den där stilen funkade väl rätt så bra. Ja, om man tänkte tillbaka när man var och tittade på Fischer och sånt 84, 85, då var det ju djur. Ja. Det var den där svarta panten och allt det där ni kommer ihåg. Det var tufft. Jimmy Gustafsson undrar om när ni som var på spelning i Sverige 84 var energin i bandet ungefär lika som här? Ja, det var det. Ja. Det kan jag säga. Nej. Jo, det var var väl det. jävligt stel då. Ja, men det... Han såg ju Alltså- mest rädd ut eftersom Gene och Paul sprang omkring som idioter på scenen. Han stod ju bara i en hörna och gömde sig. Ja, det var inte Bruce, de menar hela bandet. Jag skulle säga så här, nu stod jag ganska långt bak på parketten och jag tyckte den konserten var tråkig jämfört med den här. För här finns det ju en energi. Och jag Varför tycker var det inte för tråkigt med 84 i Stockholm? Jag tyckte att det saknas energi och ljudet var dåligt. Nej, nu får du ta kammare. Du sitter bara och saknar Vinnie Vincent. Titta på Nej. videon från Stockholm 84. Ja.
så Det är ska bra. vi se. Det är bra. Ja, då får jag återkomma i den frågan. Ja, det får du göra. Jag ber att få återremittera den frågan. Ja. Helvete vad bra han sjöng. Oj, oj, oj. Ja, här har han ju rösten kvar här. Det är ju mycket röst här. Hör den här tonen. Ja. Fan vad Men, de håller igång här. Och de har ju mycket kläder så de måste bli varma som fan om det. Alltså. Det är tunna kläder, Marco. Nej, det spelar ingen roll. Det täpper ju igen porer. Ja, men du plagg ser ju, på plagg. Paul är ju helt blöt på bröstet. Ja. Du måste ju svettas Det är typ- någonstans. Är det andra eller tredje låten? Tänk om vi hade stått där, Bernt. Vi hade varit döda efter första låten. Du, vi hade haft fått astmaattack. Ja, ta, Oj, oj, oj. ta ut gubbarna. Oskar säger sluta nu, Bernt. Med dina negativa saker. Ja, men Nej, det nu är kommer så. det. Nu är det Tyvärr pinsamt. ser livet ut så att det finns fullt med negativa tankar. Och så finns det bra tankar. Emanuel Lilja säger att han vill poängtera en sak. Att han har sett folk som tror att de hade en keyboardist bakom scen på den här turnén. Så att Paul kunde skutta runt. Inte på den här turnén hade de inga keyboarder. Nej, Det kommer nej. sen. Det kommer sen. 88. Ja. Ja. Paul hade fruktansvärt bra kondis här. Det har han väl fortfarande också för sin ålder. Ja, nu är det här. Nu kommer den här historien här. Det är jävligt svårt att spela när man skuttar omkring och sjunga också. Det är inte lätt det där alltså. Titta, Gene vill inte erkänna faderskapet. Nej. Not only isn't that his little baby, but he's never seen you before in his life. Han försvarade. Nähä. Åh. Men Gene hade sett henne. That baby had the longest fucking tongue I've ever seen in my life. Varför var han så här på den här turnén? Och sen turnén efter också. Ja, 35, 30-35 och så var det, och så var det Fits like a 80-talet. glove. Nu blir det farliga grejer. Det här är ju innan AIDS och att man började att tänka till lite grann. Man hade ett väldigt... Daniel håller på att missa sin favorit här. Är det Fits Like a Glove? Ja, nu är det Fits like a glove. Nu är det din favorit. Men här har vi ju här är innan Hotell V3, alltså AIDS-tiden och den biten. Och många levde ett väldigt promiskuöst liv och det var okej. Sen hände det ju saker några år senare att man började då att bli rädd och dra ner på det här. Jesper undrar vad finns det för bra bootlegs från den här turnén. England. Massor. Ja, Massor. Stockholm 84. Ja, den är ju klassiker. Vad bra den är. Göteborg 84. Lund 84. Glasgow. Ja, det finns mycket godis. Ja. Väl dokumenterad. Oj, vilken bra låt. Men den var ju bra på Gröna Lund också. Ja, det var så fett. Ja, det har jag sett Daniel rocka som fan. Ja, ni pratar om Gene Simmons nu. Ja, Gene Tack. Simmons där. Jag bara så här, Kiss har inte uppträtt på Gröna Lund sedan Nej. 1976. Jag tänkte bara, vad fan har jag missat? Missade du Fits like a glove? Ja, du var ju och klagade Ja, där. precis. Han var Ja, och låten var inte skriven 1976. Jo, den hette Fits like a nun eller något sånt där. Ja, It's like a nun. Nu ska vi inte dricka mer öl, tror jag. Nej, att det är bra så. Va? Ja, men den här gitarren som Bruce Kulick har ser ju ganska mesig ut. Men Ja, den var ful den där men jäkeln. många av de här gitarrerna han använde på 80-talet har ju fått någon typ av revival. Så han säljer ju både kuddar och minigitarrer och allting. Men de här- Har han fått en business på sina... Ja, jajamän. Ja, ja. Aha. Nu kommer det. Ja. Vad ska han säga? Ja, vi höjer lite så vi hör vad han säger. Cause when I go through her, it's just like a hot knife.
Men det stämmer inte riktigt med de där stönen att det är som Hot Knife genom smör. Eftersom han var tvungen att stöna så mycket. Det där var konstiga ljudgiv. Det var mer känsla. Ja, den är bra den där låten. Den är så lekfull, det är så många olika moment i den. Så gör sig verkligen bra live. Försökte de göra om den sen 88 med No No No? Ja, det blev ju mindre lyckat. Ja, det- Men just det här, och så avslutet när de får varsin del där de solar är ju ganska cool Ja. också. Det är någon David där som undrar vad hunden heter. Vilken hund? Är det Bruce Vad menar menar du? Ja, då? det var han, Daniels hund. Jaha. Ja, den missade jag helt. Ja, om jag frågar Marco och Bernt vad tror ni den heter? Det finns en karaktär i en film. Rambo. Nästan. Nej, det är den Den är här... nära. Rocky. Ja! Ooh. Det är klart. Hålla här nu. Oj, nu är det mycket det. Nu kommer Erik Karl här också. Och där till... Åh, herregud. Oj, vilken- oj, oj, den är skön den frillan. Var det en tjej eller Ja, kille? det var ingen tjej. Aggressivt ställa samma fråga. Jag bara, var det kille eller tjej? Det var en kille som identifierade sig som en tjej. Nej, inte på den tiden gjorde man inte det. Då sa man ingenting. Så skönt med 80-talspappan. Eh, Det här tycker jag är lekfull, det som alltid varit kul. Men man säger ju alltid att den amerikanska publiken är så tråkig, men de håller ju igång som fan här. Den här tiden var de inte. Kolla. Så jävla mycket röj är det ju inte. Det är bara han med hockeyfrillan som syns. Var han Voice of Reason? Var han där och tittade? Inte på just den här, men han såg en konsert på Animalize turné. Men hur är det med... Här ser jag ju Nu, mest... tyst minut. Nu är det ju Hitten. Magnus Nu ska ni se- Fredrikssons. Ja, men nu ska ni kolla här när Kolla. på refrängerna ibland så hör man ju på Stanley tar den högre tonarten. Men han står inte med micken. Det var det första jag reagerade på när jag var liten. Aha. Pålägg. Fan, det såg ut som Udo i publiken. Kanske var han. Det är så mycket typiskt 80-talsfriller där nere. Den där killen är ju bäst. Ja. Han med kiss. Den där killen. Han kan inte röra armarna verkar som. Han står bara... Han är fastlåst. Ja. Sen är det ju många som har tagit av sig skjortan för det var ju varmt där inne. Kolla noga ska ni se. Många har inga skjortor på sig. Snygg gitarr Paul har. Ja, det är lätt. Se det där. Där stod han ju långt från micken och så hörde han i sången. Jaha, du har upp... Men Johan Wallin sa ju att det var lite Ja, jo, puffens det är ju på den väldigt, här. det är ju klart att man byter mycket som de alltid gör. Men det är lite så övertydligt. Det är enda gången jag reagerar på att det är totalt. Oj, vad gör han där? Det här var farligt. Nu vill han suga på något. Ja, när han tar cake, då var han ju inte vid micken ens en gång. Då hade han fingret i munnen. När Har ni cake sett kom. Bruce ut och vanglar där Oj, uppe? han vinglar där uppe. Nu ska vi se här. Nu hör man Paul, men han står ju framme och spelar. Kolla, där. Så hör han sjunga. Så det är ju... Han Det har är därför kanske man har fått lägga pålägg där. För Ja, det, men det är jättebra att de har gjort det för att refrängen utan påställning blir det blir inte alls samma sak. De måste ha den där höga stämman. Jäklar, där går det. Åh, så bra låt. Och Ja, det är en bra samma gitarr har ju Paul i Heavens on Fire-videon också. Just det. Ja. han satt fast fortfarande han med vita Men kolla här t-shirten. Bruce Kulick, vilken tråkig gitarr. Vad är det med? Titta, där var en skylt uppe. Men nu har jag ju bytt gitarr blixtsnabbt Bruce också från blå till guld. Ja, Ja, Det går fort här nu. Ja. det gäller att hänga med. Ja, men de var ju yngre. De går undan. Han har sin framtid med de här replikagitarrerna han gör här. Det är det han tjänar pengar på, pannkakor. men sen ska jag också säga att Bruce Kulick har gjort lite marklyft eller axelträning. Kolla. Alltså, det var en kille som hade en bh i handen. Vad fan? Han har tagit med så han kan kasta till Paul. Där fick Paul. Titta, nu fick du någonting. Vad är det? Trosor? Stringtrosor. Aj, akta för det kan vara för basiller på mig. Nej, men vad är det? De är ju i Detroit. Ja, det är ju en gammal
arbetarstad så att det är... Bilstad. Ja, det är riktig hårdrockspublik det här. Söner till biltillverkare och döttrar. Det är lite spännande. Nu har vi ju 2 stycken kommentarer om den här konserten. Den ena är att det här är en bra konsert och så finns det en annan som säger att det här är inte en av mina favoritkonserter. Vem tycker inte att det är favoritkonsert då? Ja, då får man läsa i kommentarerna. Men vem är det då? Det får man ju nog motivera. Jag tror de flesta som har någonting emot den här, de har ju svårt med tempot. Alltså de tycker att låtarna går för snabbt och att det förtar någonting från låtarna. Jag tycker ju å andra sidan att många av låtarna blir betydligt bättre. Till exempel Cold Gin. Och En annan fråga. Är det något Kiss-fan som inte har sett den här? Nej, alla har väl sett den här. ja, eller inte. Det är väl någon makeup-fan då i så fall. Daniel Eriksson skriver att Hulken är i publiken. Ja, det finns alla möjliga karaktärer. Ni som hade info, hur många var på konserten? Vet ni det? Vi kan kolla. Nu kommer här låten som var svår. Marcos 8 500. Vad sa du? 8 500. Aha, inte mer. Ja, det är ju det som den tar. Om det är utsålt så är det 8 500. Aha, Men var det utsålt då? ja, det måste det väl vara. Det är ju fullt, du ser ju det. Ja, men kolla över läktarna säger jag. Nej, Bernt, sluta med dina negativa analyser. Bara för att Vinny inte är med så ska du inte vara sur. Nej, men du måste titta på över Jag läktarna. har faktiskt inga uppgifter hur mycket folk det är. 8 500 är kapaciteten. Men jag har ingen uppgift hur mycket som var där. Vi kan ju Ja, kolla men det är några, fullt. det finns ju uppgifter på till exempel Cleveland när de spelar 4 dagar senare. Då drog de 10 000. Men sen då några dagar senare i Louisville drog de 5 000. Och sen 7 000. Och så 5 500 och sen 5. Så de ligger mellan 5 och 10 ofta. Det är rätt så lite. Ja, men jag skulle tippa i Detroit ligger de väl. Jag tror att det är lite mer där. Jag tror att det är Louisville några dagar senare. Det är där de spelar in live-sekvenserna till video på Thrill to the Night. Richfield. Men den ser jobbig ut den här låten för Paul. Ja, den är jättesvår att sjunga och spela samtidigt. De körde väl inte den här så många gånger. 3 gånger. Ja. Fast den låter bättre här än på skiva tycker jag. Men man ska inte glömma att Kiss lyckades ju verkligen några gånger. Till exempel i Kalifornien, då sålde de ju ut en arena som tog nästan 12 000. Så den här turnén anses ju som den mest framgångsrika osminkade turnén. Det håller inte jag med om, men Du tänker Hot in the Shade är bättre? nej. Jag tror Crazy Night gick bättre än vad den här Nej! gjorde. Aldrig så. Den var längre. Men aldrig samma snitt. No way. Lite udda solo det här. Är det inte dags för något solo snart också? Det där var ju solo. Ja, men så här soloparti där de ska Ja, vara det på kommer dummaste. nog snart. Alla har ett solo, så att det är bara att vänta. Det är bara att njuta. Ja, jag vill se Pauls Och då kom- gitarrskola. Ja, de kommer ju låta precis som Off the Soundboard som vi hörde på här om veckan. Nu har han blåa igen. Ja. Slow motion. Kolla. Titta. Tänk om han hade stukat foten när han Det är kom. någon Oscar i chatten som inte har sett den, säger han. Jaså, grattis Oskar att du får höra med riktiga expertkommentarer. Jajamän. Ja. Eller inte. Ja. Han är lite lugnare på den här Polen då. Han går bara iväg ibland. Ja. När han sjunger så hoppar han inte så mycket. Men den här är väldigt krävande att sjunga. Och spela samtidigt. Och tyvärr lite tjatig. Om man är mer intresserad av att höra originalinspelningen så har ju faktiskt Bruce Kulick på jubileumet släppt en video på sin YouTube-kanal. Där han då tar bilderna från videon och lägger dem på originalljudet som han då har. Den är riktigt rolig faktiskt att se det, hans jubileum. Den rekommenderar man. Jag gillar den här låten. Den är rätt bra.
Christer Gustafsson ger varför jag inte gillar konserten. Tempo på Ja, 70-talslåtarna. du hör, det var ju det jag sa. Scenkläderna, peruken på jeans. Vad är det för fel på jeans peruk? Den är ju ståtlig. Ja. Titta, tungan Ja. var framme. Nej, men 85 funkar ju det här. Man måste tänka Ja. på det. Det här är ju inte Nej, 70-talskiss det titta på här. de andra 80-talsbanden. De ser fan ännu töntigare ut. Ja, nu gick Erik Karl iväg där. Nu händer något tråkigt här. Ja, nu är det solo. Nu är det på Stanley solo, tror jag. Gitarrskolan. Nu ska vi dela publiken. Ja, Han det gör kör. Han gör det liksom när han slutar komma på vad han ska göra, ser det ut som. Ja, det är- Titta och lär, Vinny. Kolla gitarren. Den Ja, där är vilken så crack jävla mirror. snygg. Den är cool. Den där är snygg. Ja. Kolla, nu är alla imponerade. Titta vad han spelar. Oj, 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 oj. Det är inte bra alltså. Han har ju gått Vinny Vincents gitarrskola. Ja, man ska behövt gå lite längre. Kolla, en hand bara till honom. Ja. Ge mig en dag som Marcus så kan du lära dig det där. Aha. Nej, det här är svårt. Titta. Nej, inte ett jävla dugg. Oj, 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 oj. Tänk att spela så där och svettas samtidigt. Det där är svåra grejer alltså. Alltså här i efterhand är det ju nästan på gränsen till pinsamt. För det här är ju, Nej! ja, men det här är ju det första man lär sig när man börjar spela i gitarr. Jaha, Alltså okej. när man är 10 Fy år. fan, vad det första Nej, man men det lär är, ja, men det är lite så. Ja, Alltså, det är ju det. Det är inga... Utan det är ju, Nu ska inte Emanuel Det Lilja vara negativ. Han säger att det är horribelt. Det här nej, men, är... jo, det är det faktiskt. Nej, det är fint Jo, gitarrspel. nej, men det är bra fingerträning och tajma ögat och fingrarna, men något annat är det ju inte. Liksom Titta, nu blir han vild. ja, men nu är rhythm guitar, det är han ju bättre på. Kolla. Oj, Det här, oj, ja, oj. det är ju inget solo det här egentligen. Det här är ju, han spelar en rytm. Det är bra. Titta. Ja, Oj. det kan man. Men sola kan man inte. Så han säger 70-talsposer där också. Det var en cool vinkel. Genom scengården. Ja. Det får vi ju säga, produktionen på den här videon är ju lite före sin tid, känns det som. Och den är inte så här jävla hoppigt klippt heller. Nej, Och precis. du Väldigt slipper bra de här släpeffekterna som var jätteinne på den här tiden. Ja. Och så här konstiga klippningar som är i nutid. Så här. Eller på 90-talet när det skulle gå så fort. Eller i 2000-talet det går så jävla fort alltihopa där också. Kolla. Oj, detta till Nu frisyr. kommer klassikern här då. Spela. Aha. Lag 1. Lag. Är det nu de här ivriga killarna kommer med svarta t-shirtar och vitt? Så här står så här och gör grimas och tycker att de är skithäftiga där. Det här har jag ju kört i alla år. Det funkar ju. Ja, då skriker man när han pekar på mig. Titta, de leder nu. Det är ju det här han är bra på. Som liksom ringleader på scen. Kolla, och så ska man bua. Oj, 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 de vann. Nej. Vilken frontman. Ja, han äger scenen. Ska han utse vinnare? Jaha, vilken vågar han ta nu då? Nej, nu ska han ha alla att skrika. Höger. Höger. Han är inte som han var på andra turnéer där han sitter och säger det här klassiska. Vi var där igår. De var Man är mycket bättre. Ja. Ja. Det kör han inte med här. Nej, det var ju alltid där. Ja, vi ska till Göteborg imorgon och vi Ja. vill komma ihåg Stockholm när vi kommer till Göteborg Ja. typ. Man bara, va? Ja. Nu är det dags att komma ut. Nu kommer Erik Karl till trummorna här igen. Det är rätt kul att tänka att det är bara 10 år sedan efter första debutskivan som det här är. Ja. Ja, det är otroligt. Ja. Tänk vad mycket de gjorde på de 10 åren. Oj, oj. Ja. Oj, Under the gun. oj, det här är farliga grejer. Det här gillar jag alltså.
Han nailar Mark St. Johns intro. Ja, men de är ju likadana alla hans solor. Nej, Jo, har du lärt dig en gång så kan du alla hans trudelutter. hur länge du Det var spelar ju gitarr, det, Marco? ja, det var ju det vi sa om hans sol alldeles nyss. Då dissade ju oss ju. Du ville dissa honom. Vad fan. Ja, men det var Mark St. Johns Det är solo. det jag kostnaden står och dissade. headbangar symbolen. Det sitter bra. Fake headbangar symbolen. Han sjunger så jävligt bra på den här. Oj, hör du på Gene där vilken röst? Och så har du Eric Carr också med där. Det är en bra blandning. Ja, Erik Carr var ju en viktig kugge med rösten där. Men Bruce Kulick kan inte bidra så mycket på sång. Det kan man ju lugnt säga. Då bidrar ju Tommy Teje mycket, mycket mer. Ja, så är det. Ja, ja. Absolut. Och Telge var att han sjöng bra. Ja, det här, Och det här Eric tycker de om. Carr, Eric Carr spelar ju inte på studioversionen på den här. Nej, vem spelar då? Det är ju, vad heter han? Alan... Ja, Schwarzenegger eller vad han heter. Schwarzenberger vad han heter. Ja, Schwarzenegger. Nej, inte Arnold. Arnold! Vem då? Schwarzenegger eller vad var det för något? Arnold Schwarzenegger. Han som spelar trummor på Gene soloalbum. Aha, okej. Ja. Bland annat. Vet vi varför det var så? Troligtvis så jobbade Eric med Gene när den här spelades in. Aha. De hade ju varsin studio, Paul och Gene. Här är ett skönt breakdown, eller en bridge. Det här tycker jag är skönt. En bra låt det där. En, två, tre, fyra, go! Han är blå gitarren. Igen. Så jävla tur. Vilka jävla kolosser till skor han har på sig, brusande. Så här moonboots med någon leopardskinn eller vad det är för någonting. Jag tyckte det är Pauls gitarr, det gillar jag också, den där leopard-grejen. Ja, den är snygg. Det är en klassiker. Fan vad grejer det ligger på scenen som folk kan kasta upp alltså. Ja, de är ju vilda. Ja. De är animals. Ja. Men töntigaste texten, det måste nästan vara i Undergun. Han pratar om att köra och vad han ska göra när man kör. Den är inte bra. Hitting, doing 69 medan han kör. Jag vet inte hur det ska kunna funka att göra en 69 med. Man kanske åker på Route 69. Det kommer Nej, det är massor inte med önskemål. Marco, de tycker Aha. vi ska göra det här igen och Emanuel. Ja, men det tackar. här är ju kvällen är ju mitt inte i. slut än. Det, kan ju- De är det, inne och var här, less innan vi är klara. det här kan ju sluta med fiasko, så Ja, lugn och fin Emanuel, allihop. han tackar för att vi gör det här. Det är riktigt bra kväll tycker han. Ja, men det är ju en hel kväll på riktigt. God kväll från Helsingfors. Välkommen Mikael. Det är Löfgren som är här nu. Välkommen, välkommen. Titta, nu juckar Paul här också. Fire! Ja, den är bra. Det där var Det här fint. är bra det här. Det Alltså. där var snyggt. Jag applåderar lite. Publiken var lite loj där. Ja. Jag varit chockad. Aha. Låtarna är väl för nya kanske för Det här var en låt som jag älskade vid den här perioden. Sen spelade de inte. Sen kom de ju tillbaks på End of the Road så att jag var less på den. Ja. Det här låter... Så Fast ja, nu. häftigaste versionen är tyvärr med Vinnie Vincent, för han ser så jävla grotesk elak ut, Vinnie Vincent, när han spelar det här. Speciellt i Brasilien. Han ser så jävla arrogant ut när han står där på scen. Hur hade han sett ut med den andra sminkningen när som kom på bild där för ett tag sedan, tror ni? Nej, fy fan, den var ful. Nej. Det är bättre med vingmutten där istället. Man kan skriva upp honom då. Vad tycker ni om det här trumintrot som Eric Carr introducerade till den här låten live? Jag tycker den är väl bra. Jag tycker Det är ganska skönt. långt. Ja, men jag Det är tycker det är långt. skönt det här. Dun. Varför är det bara slowcam på... Fusk-slowcam på Paul? Ja, men det är ju han som är the star.
Gör inte Gene några höftjuck eller något sånt där? Eller så fanns det inte teknik att göra det på alla kamerorna samtidigt. Nej, men det där, de har ju bara dragit ner hastigheten på bilderna på kameran. Det är ju dålig slow motion. Nej, det här är ju en grym. Brian Adams låt. Ja. Har ni sett att Brian Adams har släppt en egen musik? Ja, det har jag sett. Men den är lite loj tycker jag. Ja, det är ju inte samma. Den saknar lite pondus. Det är ju hans känsla av låten, Ja. så att det får man väl genom. Fast jag har läst en intervju där han sa så att min kommer inte bli lika bra som Kiss. Ja, den har ju rätt. Ja. Nej. Ja, hur mycket har Gene skrivit av den här låten tror ni? Ja, det är ju inte... En rad. Men Tror du det bara att det är bara en låt? Storyn är ju så här att Gene Simmons kom med riffen och presenterade det för Brian Adams. Och den här Titta nu på Bruce hur han lever in sig i Ja, solo. jo, jag tycker han gör ju bra, men han har ju de här rookie-misstagen. Böjd nacke, Jaha. ihop med benen. Ja, men har vi inte smiskat honom för det redan här? Eller? Ja, det står Han inte spelar med bredvid bra. också. Det här är hans bästa pose hittills. Den Kolla. han har gitarren för långt upp också. Ja, det är ju Ja, så. men- Men vad ni klagar. Paul har Det ju är ju lika så. högt. Nej. Titta, han har trosorna. Mark hade ju ännu högre. Ja, han var Han stod katastrof. ju så här. Ja, men han var ju gitarrlärare. Han spelar fiol så liksom. Det var därför han fick ta Greyhounden hem här. Då. Och det här är så tungt. Ja. Det är tunga grejer. Kolla på Gene vad han är glad här. Är det nu han skulle blåsa eld? Var det på den här låten? Ja. Ja, just det. Det är det. Det fångar dem rätt bra. Så. Titta, nu är Gene i sitt esse. Han ska snart få blåsa. Han faller ju in i den här demonkaraktären emellanåt under de här konserterna fortfarande. Har ni sett vad Erik Karl ska se tuff ut i kameran hela tiden? Han som är så god och snäll så ska han se så tuff ut. Ja, men det är hans scenperson, den ska ju vara så. Lite så här. Han Han får är ju den vara med tuffa ganska mycket för att vara en trummis. Jaha, vad ska Paul göra nu? Ja, det är så bra. Aj. Det var därför jag började gilla Kiss igen när jag hörde det här på Creatures of the Night. Ja. Där är, oj. Jag förstår. Efter storsäljaren The Elder där. Ja, herregud. De hade några bleka album där. Ja, men vi gräver inte för djupt, då väcker vi Johan Wallin här nu plötsligt. Ja, Nej, då Jag jävlar. kan nog prata mycket bra om The Elder. Ja, men, titta det på har- trosorna där, Bernt. Sådana där trosor skulle du ha hemma. Titta, nu kom elden. Nu! Kolla. Nu ska man kolla vilket håll det blåser i arenan här. Ja, det är en stor den där. Det är en stor. Det är svårt att få filmningen att funka på den, men de lyckas i den här videon. Och det där klipp, ja, det är bra. Ja, det där är. Titta. Oj. Jag tycker det var lite synd att de la ju bort eldsprutandet på Hot in the Shade-turnén som hade allt annat, men det tog de bort där. Det tycker jag var trist. Nu händer det något magiskt här nu. Kolla här Nu är nu. det trumsolo. Utan syntrummor. Det är sista turnén utan synttrummen för Erik Karl. Nu står Och Sune och puttar notera fram att det scenen. rör sig framåt av sig själv, trumsetet. Nej, det är Sune som står och puttar där. Ja, de hade väl två som puttade på antar jag, men det märkte man ju inte. Det är de som är bakom skynket där bakom. Hör vad det mullrar Det är här nu. Det är Peter Criss som skjuter fram. Ja. Vilket mullrande. Oj. Vad har ni Kan man, för- men då har- kan man gå och ta en öl här nu då. Gå och Ja, köpa en öl gör det. till här nu då. Kan du medan- skicka hit den? Men jag tänkte, har ni något sånt där trumsolo som du tycker är jättebra? Jag tycker det sista han gjorde där då på sista turnén var ju häftigt. Sen kan man ju uppskatta som Rush-trummisen bara för att han är så jävla grym. Men generellt är det ju svagt att ha Det såna här- enda trumsol jag tycker om det är Peter Criss från 75. Okej. Så, nu går jag och hämtar nu. Roger då? Har du något som är trumsolo som du diggar? Nej. Jag har aldrig gillat trumsolo. Nej. Det coolaste är väl Tommy Lee som spelar upp och ner tror jag. Ja,
för att han spelar upp och ner. Det är inte så noga vad han spelar. Jaha, nu gäller det alltså inte Eric Carr. Ja, men då ska ni få en. Ja. Det finns ett estniskt band, jag har pratat om dem förut, som heter Winnie Pooh. Och det stavas inte som Disney vill, utan en annan stavning. De har 2 trummisar och oftast så har de hängt dem upp och ner på en snurrande historia. Så att de sitter upp och ner, 2 stycken, och så trummar de. Det tycker jag är tufft. Då har man liksom tagit det all the way. Men där Johan, sitter Johan, vad har du för favorittrumsolo? Ja, det är Eric Carr i Tokyo 88. Jaha, Ja, den är bra. Det kan jag hålla med. Ja. Men pratar vi om Eric Carr så det trumsolot som finns på After Soundboard som kom nu för några veckor sedan tycker jag är grymt. ja, förutom att en var trasig då. Ja. Ja, därför han tyckte om den. Titta här. Nej, men han var en fantastisk trummis. Ja, han dog alldeles för tidigt. Absolut. Precis den andra som dog samtidigt där, Freddie Mercury. Alldeles för tidigt. 24 november. Nu kommer tefatet. Ja. Ja! Nu kommer det ner. Kolla lamporna. Oj. Häftigt. Det svävar alltså. Hur kan det göra så? Nej, men när man läste de här okej-grejerna i tidningen, då var det så här. Men det här påminner om Ghosts senaste turné. Han har ju så här Ghost-krucifixet som kommer ner sådär. Han har kollat på Kiss-videos tror jag. Garanterat så gillar han ju Kiss. Det tror jag. Det är väl det här han har, va? Ja just det, du är ju Ghost-fan. Ja. Jaha. Vi har inte släppt det där lekbandet än. Vad betyder det där korset då? Det betyder att man är trogen djävul. Nej, man är trogen Ghost. Är du djävul? Nej, det har ingenting med djävulen att göra. Jag tar den där, ja. Ja, du är ju... Aha, du står för British metal då, eller? Det står Don't Worry. Jag tycker jag Be happy. Ja. Be happy. Ja, jag tittar nu på trumsolot här. Kolla, Kolla, nu är det ju... nu tefatet Ja, bakom. det där är ju snyggt. Det är Det är snyggt. Alltså vilken Det grej. är snyggt. Sluta hå, det är ju snyggt. Nej, men jag säger vilken grej. Ja. Oj, oj, oj. Det är ganska lite smällare på den här konserten får man ju säga. Ja, det var lite eld förut på Heavens on Fire. Jo. Där. Ja. Sen hade de ju förinspelade smällare. Nu kommer här att han är en liten man. Built like a man. Ja. Nail up. You know something? Det är ganska roligt. But I should actually say there's a lot of girls bra who feel nämnda. like they want to take Eric home and mother him. Bröst. Fida honom. Ja. Well, I tell you something, he may look like a little boy, but he's built like a man. Like a man. Har ni tänkt på det? Jag körde bara Paul Stanleys mellansnack på alla reklam. Ja. Jo, vi noterade det, ja. Nu får han komma Eric. Ja, nu Ja, ska men han det är sjunga. roligt att han fick den här låten av Verkligen. Gene alltså. Undrar hur det gick till egentligen. Det är ju enda gången. Nu kommer det här. Kanske, Gene tyckte kanske den här var svår att sjunga. Den går ganska högt. Ja. Han har ju haft problem med typ att gå lite Eller så känner han sig för gammal för låten. Nej, jag tror att det handlade om att Erik ville sjunga mer än Black Diamond. Ja, det vet jag ju, men det är ju ingen som bryr sig vad han tycker om Nej, bossarna. men någon tyckte väl Men det. Gene, jag tror Gene måste ha känt att han måste ha vunnit någonting på det här. Och jag tror slippa sjunga den är höga. Jag tror att han fixar det här, Gene, riktigt. Nu har han bytt halsband på hålsinne. Han har byggt på sig något nytt. Det var inte Aha. lika coolt. Han tappade ju i andra låten. Ja, den lossnade. Spännet. Ja, han kastade iväg det. Det är det Ja, där. just det. Nu har han något annat. Ja. Han har hundkopplet. Ja, det var inte bra det där. Det ser ut som en grimmande häst igen. Ja, det var inte bra. Och Bruce går upp där högst upp. Ja, nu är han där uppe igen. Ta för sig. Han visar att han är yngst. Ja. Jävlar vad han går på hi-haten här, Eric.
Nej, men man har ju hört att Eric Carr var ganska stort fan av lite hårdare musik och det lyser ju igenom ibland. Till exempel hur han sjunger den här låten. Det skulle man inte tro om man tänker på banden han var med innan. Nej, Men precis. han pratar mycket om att han gillar Metallica och de här typen av banden som börjar poppa upp där. Led Zeppelin tillhörde väl hans favoriter också? Ja, men det är ju sånt där enkelt svar som alla säger. Men om man tänker den dåvarande nutida musiken så var han väl den som var mest intresserad av det här lite hårdare. Hans favoritskiva sa han ju alltid var Creatures of the Night till exempel. Ja, det förstår man. Lite hårdare. Sen förstår vi hans trummor hördes ju bra. Bra gitarr. Men han var ju lika bra på Lick It Up också tycker jag. Jo, men- Systerskivan. Ja, trummorna var ju lite mer nedtonade Ja. då eftersom det var det som gällde på den tiden. Men då var ju han med, han som räddade Kiss, eller hur var det där? Ja, så... Jag gjorde mycket bra i alla fall. Är inte helt inne i konserten han har varit tyst länge. Ja, jag får ju kritik här så att det är väl Får du bäst då. kritik Bert? Ja, jag säger väl inget fel nytt. saker. Så är det fel personer som hör fel saker. Så att det är ju tråkigt. Ja, men sånt kan Det får man ju hända. ta. Ja, Det är ju allt. Sånt kan hända. Har du Men tänkt på att betyder det- Jeans bas är samma som Creatures-turnén? Jaha. Vad har du skrivit för underrubrik på dig? Bernt Månsson, expert Ja, expert. över alla experter. Ja, det måste man vara. Någon måste vara det. Vad är det för jävla titel du har hittat? Expert över Det allt. är det. Så du kan mer än vad de andra kan? Okej. Nej. Jag är alltså bara chef Över experterna? Ja, okej. Du får vara personalchef där. Här har de ett, Titta nu. ett synkat move här. Det är lite Backstreet Boys här. Nej, det är Kiss. Här är lite där. dåligt Titta. klipp. Man ska se, den vill man ju se. Ja, där har man. Och så bryter vi upp det. Det där är också Bruce Smith. När han håller upp armen, han böjer den. Den ska ju vara rak. Alltså, det kan ju Fan inte vad du vara- hittar synpunkter på Men alltså det är ju Bruce. visuella saker som man gör fel. Nu ska nå ut till en stor publik. Upp Tänk med att det är raken. hans första konsert som Det är ju ordinarie inte medlem. hans första konsert. Som ordinarie medlem. Ja, men han lärde sig aldrig riktigt det där och sträcka ut lemmarna. Han var trött Men- där, Eric. Ja, det där tog Ja. på. Men fan, han har ju bankat som fan. Oj, Ja, yxan fram. Härligt. nu. Aj, den är snygg den där yxan. Kolla. Han är ju inte lika arg som han var 85 i alla fall. Som på den här 85 Asylum-grejen vi lyssnade på Just det, senare. han var ju arg där. Ja, Turn it out! Så- Fast det här är ju ett bassolo om man jämför med Reunion och framåt så är det ju, han spelar ju i alla fall här. Ja, Ja, han kan ju inte dregla, så vad ska han hitta på? Så han kör lite... Ja. Ett bassolo. men jag tyckte om det här när jag såg det Ja, okej, ja, i det den här kanske- tiden. ja. Jag gillade det här. Jag hade inga problem med det på Hovet när jag såg det överhuvudtaget. Jag tyckte det var bra. Ja, okej. Absolut. Men det är fortfarande hopp och skutt. Och vi är ändå en timme in i konserten. Ja, de är... De hade bra kondition där. Ja, men det är ju helt otroligt hur Paul Stanley kan sjunga så bra genom hela konserten och röra sig som han gör. Vilken kondis den killen måste ha. Ja, men det är ju det här som är resultatet utan rösten som kom sen. Jo, det är det. Kolla. Oj, oj, oj. Mean Gene. Nu blir han besviken. Ja, nu kom armarna där. Så där ja. Den där. Ja, det är I Love It Loud efter den här. Den här typiska posen när man är så här lite bestämd och jag vet, jag är inte öppen för någonting. Nej. Och finns det någonting annat att säga än oh yeah just nu? Nej. Titta. Nu kommer det här sköna partiet här. Nu kommer Eric Carr med här, ja. Ja. Den här jammet tycker jag är bra faktiskt. Det ger lite dimension i det Ja, hela. men Så. de gjorde lite sån här jam. Gjorde inte Men du ska tänka, han har ju koreografi i det här också. Han har lite rumpvift, underlivsjuck. Det är mycket koreografi i basspelet här. Och det är ju viktigt. Han flyttar på basen sen. Och så juckar han lite så här. Det är viktiga grejer det där. Ja, herre min skapare. Ja, men det är ju det som är hårdrock där. Ja. Det sitter i skrevet. Jag vet, Mark. Kolla här nu kommer han.
Han är ju en posing. Titta här. Oj. Vad är det här? Nu börjar han vanka som en pensionär. Var det här? Han har gått ifrån koreografin. Ja, men de använder det här flera gånger. Gjorde inte Bruce och Eric någonting på Crazy Nights-turnén tillsammans? Jo. Ja. Ja. Det funkar rätt bra. Ja, det enda gång det inte har funkat, det var med Tommy Taylor och Paul Stanley. Nej, det var inte bra. Det funkade inte. Yeah. Oh, yeah. Nu är det lite så här slow motion igen här för mig när Paul Stanley kommer ut och spratt. Ja, har för mig det. Ja, där, kolla! Nej, det är ju liksom jättespännande klippning. Oj. Han flyger nästan där. Ja. Jag kommer ihåg när den här låten spelades 88 på Crazy Nights-turnén på Hovet. Så var min för detta fru, hon som är borta nu, Carina, hon sitter och säger Dean tittar på mig. Inte fan tittade hon på oss. Vi satt ju långt borta. Är det någon som kommer ihåg vad videon kostade när den släpptes den här? Den var dyr som attan. Vi hade en artikel. Var det 289 eller 300? Ja, ungefär 600-700, 600-800 i dagens penningvaluta med inflation. Det är jävligt mycket pengar. Det är jättemycket. Oj, där var gänget med häftiga frisyrerna igen. Det är där man skulle ha stått alltså, med de här The Butcher och Bitcher och allt möjligt där. Oj. Det börjar vara fullt med BH på den där mikrofonstilen. Det ryms inga. Han samlar. Var de är tvättade och fina. Come on. Nu har han inte någon text, man måste ju kunna texten. Nej, det är jättedåligt där. Ja, det här är svårt det. Kolla, oj. Nej, men ser man kameramännen så mycket i den här filmningen? För det måste vara flera som har springit. Jodå. Ja, Det ser man bara. Man har sett dem någon gång. Nej, det Man såg han som var framför scenen alldeles nyss. Det är Bruce här. Nu ska han spela Vinnie-solo. Han är inte lika häftig som Vinnie på den här. Han böjde där lite. Ja, Vinnie var mycket arrogant när han gjorde det där. Varför hade han pannbandet? Det är väl för att hålla fast Hålla frisyren. peruken. Är det peruken som ska hållas Det på ska jag plats? tro. Ja, men det värsta jag sett när det gäller peruker och jean, det är ju innan den här konserten 88 Monsters of Rock. När de spelar förband till Iron Maiden. Och sen på väg upp till scen, då finns ett klipp när de går upp och då ser man hur han tar så här i peruken och så rycker han i sidled så han ska sitta rätt till innan han går upp på scen. Det är inte bra. Nej. Han har en riktig rockröst i alla fall. Ja, det här är rock. Då. Men det är det som är så skönt att du får Paul Stanleys fina sång och sen får du det här brutala från Gene. Jag gillar det. Ja, det är en bra låt ändå. Ja. Det kan vi inte ta det på. Vi har ju Sen är hört den det så många gånger. uttjatad, men det är en bra låt. Ja. Den funkar ju fortfarande. Så ni killen som bara vrålade ut sin glädje där i publiken. Oj, nu höjde han på armen den där vita t-shirten. Titta. Titta, han gör tummen upp han med häftiga ja. frisyrer. Hockeyfrilla, han är helt galen ju. Ja, han är packad. Kolla där. Fy fan. Åh, du är det Bernts favorit. Nu är det till långt. Oj, Titta, kolla. nu fick han en sån här banderoll här. Johan Falk var ju framme och skrev Vilka ritar han på den? Kiss Vi ser här. Alla är med eller? Frågetecknet, är det Bruce? Det blev 84. Det måste ju vara Bruce. Ja, de undrar vad hände med Vinnie Byngmutter. Ja, Ja, 84. men jag ser Vinnie, han är med där. Jag vill vara med så 84 frågetecknet. Det där är ju någon Bruce. Ingen vet vem han är. Den här är tuff att sjunga alltså. Ja, det är ju Bernts favorit det här. Den är ju långsam, det är ju det som är problemet. Den görs ju inte riktigt live. Men man kan ju alltid uppskatta hans sånginsats. Gjorde han den här före... När kom den här Love at First Sting med Scorpions? Är det 83 den kom? Eller 84? När kom den? För den här låten kom ju 82. Jo. När kom Love, den här Scorpions stora Rock Like De a kom Hurricane? senare. Är den 83 eller 84 skivan? Något sånt.
Jag brukar alltid tänka lite på Nothing Else Matters. 84. Ja, men om du hör det här riffet påminner vagt om Nothing Else Matters som kom 91 då. Det blir en superhit. Ja, men Metallica har ju blivit påverkade många grejer. Det är någon som har döpt någon i publiken till Hulken och jag tror att det är vår favorit där, Daniel. Det är Hulken. Ja. Aj. Ja, han sjunger ju bra, det kan vi säga. Underbar låt. Gillar du den här då? Johan gillar låten. Jag är... Det är ju en bra Ja, låt. den Det är- är kanske inte att jag vill ha den live, men det är ju en bra låt. Ja, jag kan lyssna på den på skiva, men live tycker jag att den blir så seg. Men det är lite roligt. Det är inte 4 låtar från Creatures på den här konserten. I still love you, I love it, love, peace and night. Och War Machine var med också. Ja, men det är bra. De förstod att det var en bra skiva även om den inte sålde. Det är ju lite ovanligt för Kiss. Om man tänker på till exempel Destroyer. Ja, den här skivan var ju dålig, så började den sälja. Då tyckte ju alla att den var så himla bra. Men det var ju för att de hade ju tappat så mycket trogna fans och så hittade vi tillbaka. Ja, de kände väl att de hade Så att hittat- Lick It Up var ju en större säljare kan jag tänka mig. Ja, jo. Då var vi ju där från början. Och Animalize blev ju dubbelplatina. Ja. Det är sköna solon. Han gör det bra här, Bert. Tycker du inte det? Jag skulle säga att jag har nog aldrig gillat I Still Love You. Men det är, jag tror att det har att göra med att det är en ballad. Att jag inte är så himla förtjust i powerballader heller. Fast du är så mjuk och fin. Ja, men nej. Det är lite hårdhet-tider fortfarande i alla fall. Här leker han ju lite och går ännu högre än på skivan här för mig. Men det kan jag bara beklaga. Men ni som tycker om den här, ja men absolut, varsågoda. Grattis. Ja, Jesper tycker att det är en grym konsert. Ja, En det av är- de mest underhållande att kolla på med Kiss. Jag kan hålla med, det är en bra Ja. konsert. Och det här, det här har så mycket minnen, den här Ja, konserten. det har betytt mycket för Ja. Kiss-fans också. För mig också. Man har ju sett den här hundratals Ja, gånger. usch. Alldeles för många för att det ska vara hälsosamt. Men jag tror faktiskt den som har rekord på det här måste vara Magnus Fredriksson. Han har rekord på uppspelningar på det. ja. Har han sett den 200 gånger tror du? Ja, jag tror minst 200 gånger. Men de här, jag tänkte på det Marco, de här grabbarna som håller på att räkna de här konserter de har sett. Ja. Det här är ju ett alternativt sätt att få upp antalet spelningar. Nej, det är inga virtuella konserter och sånt där. Nu är det guldgitarren igen. Ja. Nej, men, och jag kan ju säga så här, så som jag även sa inledningsvis, att se den här på en stor duk, det är ju en otrolig ynnest liksom. Visst, vi har, jag menar, vad har jag, 55-tums tv hemma som går samtidigt som jag tittar in i. Ja, det är ju inte riktigt samma sak. När vi såg den här konserten på Rival där, fan vad bra det var. Med bra ljud och allting. Ja, så riktigt bra. Och stor duk och folk diggade ju med där. Och Ja, applåderade i låtarna. Det var det ungefär som du har det här Rocker Horror Show där man är med i ja, evenemanget. Och samma vart ju på 75-konserten. ja. Det vart också samma sak då. Men Marco, när du snackar om att vara med i handlingen, du har inte gått och tittat på den här lilla Minecraft-filmen nu, där man tydligen också ska vara... Nej, det där tycker jag inte. För det där var ju att man skitar ner en biograf. Det var inte okej tycker jag. Ja, och river av sig kläderna. Nej. och har med Ja, sig- riva av kläderna får man göra om man ser bra ut. Det är inget problem med det. och sen har man med sig en höna inne i salongen. Nej, det var dumt. Vi har Emanuel Lilja som skriver den här på Unplugged. Där är den riktigt grym. Ja, det är Ja, sant. ja. Oj, Det. oj, Oj. Det är sången. Ja. Det är väl den versionen som jag mest tycker om egentligen på den här låten. Fast det här var bra. Den var bra. Kolla, Kolla, han publiken är med. trumpinne också. Han har fått en trumpinne. Ja, han var värd det tycker jag. Well, I want to tell you something. A couple of days ago, Oj,
Nu kommer det. Ja, det kom. Varför måste han gå till en doktor? Vad gör han på turnén egentligen? Man ska kolla om han har fått något... Skit i trumpeten. Fast om man jämför, det finns ju en president som måste gå till doktorn varje år. Han är ju i makalöst bra skick. Det är väl samma sak med Paul Stanley. Han får också gå en gång per år. Ja, Paul Stanley är bra skick. Ja. Mikael Lövgren skriver, fan vad glad man var på isstadion 84. Så tacksam, jag håller med honom, det var fantastiskt. Men ni måste ha varit jättelångt fram i så fall, eller? Nej, inte jag. Inte jag. Längst fram. Var du längst fram, Roger? Och fy fan, det var ju jobbigt på det stället. Jag var på en av de sista bänkraderna. Så att det är väl därför jag gick inte. Nej, så att det var... Jag kanske skulle ha varit längst fram redan då. Ja, då hade det blivit hårdare kille. Ja. Titta. Jaha. Var jag på den här konserten han har ett ljud när den kommer fram? Jo, Sen. Och Mikael sen Löfgren blups. längst framåt, så det är bra. All of a sudden, she starts to catch on. She says to me, why don't we start this examination just a little bit early? Oj. Men publiken verkar inte vara med riktigt. Why don't you take off your shirt? De kanske är så unga så de inte förstår. Publiken verkade sova lite där. ja, men det här mellansnacket är ju sexistiskt och allt sånt där. Men han hade ju ett betydligt värre om Michael Jackson. Kommer du ihåg det när han såg Michael Jackson? Nej, det kommer jag inte ihåg. Den kommer jag inte ihåg. Han hade ju Nej. Michael Jackson-docka med sig på Det scenen. var ju jävligt pinsamt. Det var på USA-delen på Lick It Up-turnén. Titta, där är det den trasa Alexander säkert har köpt sen. Kastar han ut i publiken. Hängslen känns ju inte jättecoolt. Jo. Här är 80-tal. Det här är ju Ja, men det var jättecoolt. inte hängslen. Han hade typ farfar. Han var ute i skogen. Han har Levi's 501 som är typ... Titta, nu kommer det här. Börjar du städa, Johan, mitt i det här fina? Ja, jag putsar glasögonen. Ja, men det Då kan ju... tog jag lite. Titta, nu tar han fram den där. Och så måste han gå bakåt där. Vad är det han tog fram för något? Brandslang eller vad fan är det för något? Love gun. Jag fattar ingenting. Fast det blir ju jobbigt om storleken är den här. Den är ju oanvändbar helt enkelt. Ja. Du kan inte bara lassa in den i vad som helst. Nej. Nej. Annars byggde ju på en karriär på stoppa olika typer av strumpor ner i brallan. Det var ganska kul att se. Ja. Det finns några grymma sessioner med Hans Hartvig och de här killarna på Preachers-eran. Och han stoppar med både ett och två par sockar. Ja, men måste se fin ut. Ja. Det här är en bra låt det här. Ja. Är det andra 70-talslåten vi får? Nej, Cold Gin, Detroit, Rock'n'Roll on Nej, men Ice, Black hittills- Diamond. Vi har inte... Ja, Cold Gin. Ja, Detroit var ju början. Ja, just det. Ja, och Cold Gin. Ja, då är det tredje då. Ja, det är inte mycket. Ja. Mikael Löfgrens skriver att han får tårar i ögonen. Så här bra har aldrig Paul sjungit Love. Ja, lyssna hur karln sjunger. Ja, det kan man hålla med. Det är riktigt det. Men det är ju det här som gjorde att rösten inte höll sen riktigt. Ja, men det. Han skulle ha behövt gå till en röstcoach och träna upp det där. Jag tror han gjorde det i början på 80-talet. Började sjunga annorlunda. Men då kanske det var för sent. Det var nog för sent att han har ju skrivit. Eller så kom det bara utav sig själv där med Jag tror att det stämman. kom av åldern, tror jag. Nästan. Ni pratar om folk, kameran Nissa. Nu har vi Ja, en uppe. vi hade en kameraman där. Han är uppe och Och vilka filmar. där har den där. Ja, han filmar Erik Carr där. Den där luktade illa så han kastade bort den. Nähä. Jo, den var dålig. Usch. Nu. Det är konstigt att de inte spelar sin största hit på turnén. I was made for love you. Ja, den var så ute, vet du.
De måste ju alltid haft ett hatkärlek. Den fick vänta 4 år. Titta, nu är det här häftiga. Nu kommer gitarrsolot här. Bruce gör det här väldigt bra. Ja. Vinny, han slaktar den totalt. Ja, han hade svårt för vissa av de klassiska. Har ni hört den där när man jämför olika solon med Ace på Love Gun? Vinny slaktar den totalt alltså. Det är någonting helt annat. Bruce gör den nästan bäst utav de här nya Däremot gitarristerna. tyckte jag att Vinny alltid nästan gjorde bästa solen på de här metal-låtarna. Typ Warmers. Ja, Där hade han lite edge. men sen var det hans sätt att stå på scen också. Så jävla arrogant och gitarren någonstans man inte vet vad det är ens en gång. Om man tänker på energi på scen så tycker jag ju han kanske var bäst av de här ersättningsgitarristerna. Men sen, samtidigt så såg han ju ut som han hade fastnat i en klädgalge. Han hängde ju alltid så här. Så är som en sån här lodis någonstans som kommer inspringande och spelar på scen. Han slängde sig ner på knäna ibland och höll på. Bruce har aldrig stått på knäna. Nej, det. Det kommer lite kritik här på Paul Stanley och det är att tydligen att Görden är värre än hans hängslen. Så gillar de inte Görden? Nej, jag tycker hängslen är värst. Vad är det för fel på Görden här? Det kan man väl Sån där vill väl alla ha hemma? Ser man. Man ska gå till jobbet så har man på sig den där. Ja, extra slank och fin. Titta för här är amerikansk publik här. Ja. Ganska vit om man säger så. Ja, det var den. Ändå är de i Detroit som är en... Det är många svarta som bor där. Lick it up! Fördelen på laserdisken japanska är att man får textblad till. Ja, men är det rätt då? Man kan Är det följa roligt med. översatt eller? Ja. Ja, det var ju det. Nej, ja, men ja, för fan. Nu är det Berns Ja, det stämmer. favoritlåt det här. Ja, men nu Slicka börjar det. upp, slicka upp. Jag kom på en rolig tävling vi ska göra någon gång. Jaha. Översätta såna här Kiss-textrader till svenska så ska ni gissa vilken låt det är. Det här är Det- ju lite... Det är inte det lättaste alltid. Nej, men det här är lite grann som Doobidoo-grejerna när de kommer Ja. med liksom en rad mitt i Ja. på fel språk. Kolla här, han är där med trumpinnen. Ja, Hur kan han ha fått den så långt borta? trumpinnen. Han har haft med sig den tror jag. Så kan det vara. Nej, men det kan ju vara ett bra sätt att kanske kunna, vad vet jag, man kanske kan vinna plektrum. Ja, jag tänkte man skulle göra en rolig tävling där. Eller kanske Detroit eller så. Förresten, vet ni hur många kameror som är igång på den här konserten samtidigt? Nej, har du kollat nu med kameramännen? Hur många var det? Jag tror på 11 4. stycken. 11. 11. Har du suttit och Det står på räknat det. eller har du fått faktan på något sätt? Nej, det står på den japanska laserdisken. Aha, 11 kameramän. Oj, oj, oj. har de namnen på dem också? Nej, det var inte med. Anderson och... Men det står väl efter i eftertexterna? Där Ja, det brukar brukar det göra. Ja, förmodligen. Så vi får väl stoppa den precis vid kameramännen så får vi se vilka de 11 är. Den här låten passade inte in. Absolut. riktigt, tycker jag. Den passade inte in efter Love Gun. Nej. Nej, det här var en konstig låt efter Love Gun. Såklart Det skulle egentligen vara det skulle ha varit Black Diamond nu egentligen. Aha. Om det är den rätta konserten. Om man har kastat om Black Diamond och Lick It Up. Är Lick It Up ett extra nummer egentligen? Då, eller? Ja. Aha. Så lyssnar vi på radioinspelningen då är det Black Diamond nu. Aha, okej. Titta nu är de så här pausar Nu igen. är det så här Backstreet Boys movie igen. Kolla vad hårda de ser ut. Och Bruce var ju med bra där. Ja, det här är lite roligt att de delar på solon. Titta, Paul har hittat en ny spak på gitarren. Ja. When bara. Vad är det här för något? Sån här har inte jag. Ja, de gjorde det. Det är fart på låten. Ja, det är... Så här fort gick den inte på End of the Road har jag för mig. Eller Millennium-spelningen. Ja, usch.
Är det moonboots han har? Luska, vad är det för vadderat han har egentligen? Vi får titta när det De får kommer pudra nästa år. fötterna bra sen efter det här så de inte får fotsvall. Och nageltrång. Ja, nageltrång får du utan att nageln växer fel där. Det är inte utan värme. Nej, men ifall det är trångt så blir det nageltrångt. Jag tror de har rätt så bra skor, annars skulle de inte stå och hoppa som de gör. Nu har han tagit bort hängslena. Har du sett det? Ja, jag ser det. Ja. Ja, nu är det här igen. Och Vilka gjorde jävla piruett. polisonger på Stanley har. Ja, de är grymma. Det är sådana där jag har sagt att Bernt ska vara. Ska Bernt ha såna här polisonger? Jättesnyggt. Då kommer han ju bli livsfarlig. Ingen skägg och sådana där polisonger. Ja, Då men... kommer alla säga så här, vad är vår boomen attractor? Ja. Nej, men just nu försöker jag bara få håret att växa och bli långt, precis som Ja, det är Daniel också vill bra att det ska idé. vara. Ja, det är bra idé. Så Kolla. nu, Oj, oj, oj. Ja, nu vart det ett jävla Ja, det konstigt var klipp knappt här. klipp. Ja, det kändes... Ja, det var dumt att de klippte så där. Ja. Det här är så bra den här låten. Ja. Ja, Oj, det oj. här är ju en av de bästa. Och tänk att det är från första skivan. Ja. Oj, vad mycket energi han hade kvar. Ja, det ser grym ut scenen tycker jag. men framförallt så när de har byggt upp P8 och sånt där. Jag tycker det blev så mycket bättre efter man kom på det. För att förr så var det ju mer som att det skulle vara väldigt mycket högtalare och skit på scenen. Ja, men i Stockholm såg det inte så här jättespännande ut scenen egentligen. Nej. 84, det var... Tänk om vi hade fått en sån här scen 84, det hade varit häftigt. Jag tyckte 84 i Europa såg skitsnygg ut. Tyckte du det? Gillar du den där? Ja. Det var lite... Det var ju Anmat-scenen. Ja, men... Jag hade hellre haft den här scenen. Ja, med högtalare med kamouflagefärg på det. Det var ju skitsnyggt. Magnus Fredriksson förresten, han undrar ifall han har missat någonting. Ja, det har du Magnus. Du har missat alla dina favoritlåtar. Han har ju missat ifrån sin Animalize. favoritepok här nu. Ja, Vad är det med Magnus? Skärpning Magnus. ja. Han ska ju in i styrelsen för innebandy, har ni hört det? Ja, han är Gratulerar Magnus. Räknas det som en sport numera alltså? innebandy, ja. Nu ska vi inte vara sån, det är en stor Det tror sport. jag. Det är som man gör på gympan. Har ni sett, det sitter någon kille på scenen som ser uttråkad ut bakom dem. Nej. Sitter en kille på scen? Ja, till vänster om Erik Karl. Men är det inte... Ja, där ja. Det är väl han som ska... Mark. Med skägg. Bussen var försenad. Mark, han har ju Nej, fått åka det hem. var Han snyggt. ser jätteuttråkad ut. Ja, Magnus hade ju en rätt så bra teori, Magnus Fredriksson, om varför det är Bruce Kulick på den här. Jaha. Ja, det var ju det här att de testade ju Mark St. John precis några gig innan. Och de kom fram till att det här funkar inte. Nej. Och de visste Nej. att den här videon skulle spelas in och därför fick han sättas på bussen. Men kolla, här har du en häftig effekt. Ja, det här är Med häftigt. värsta stegen. Klättra upp. Nej, coolt. Och nu tittar vi på säkerheten här nu. Ja, mycket säkerhet. Jag ska kolla här. Det där uppe, nu står de på gången här nu. Där har de säkerhet. Och Gene som är höjdrädd, han tittar inte ner. Kolla vad högt uppe de är. Och så är tefatet på väg upp där. Men du Marco, du vill ju ha såna här översättningar som man skulle gissa på. Kan du ta den här då? Det är ingen kardinalsynd, älskling, släpp in mig. Tjej, jag ska behandla dig rätt. Nåväl, Ja, din orm lever. Det där vet jag vilken Och det den är färdig att skitsäkert. bita. Titta här nu. Du får spara den till fäll, Daniel. Nu kommer de ner här nu. Titta nu på säkerheten Ja, här. säkerhet och snacka om.
Ja, nu har de ju jättemycket säkerhet. Det ska Här inte finns... vara någon säkerhet. Det här är ju dangerous. Ja, det här är dangerous. Ja. Han går omkring, jag får slå huvudet i ljudet. Ja, men såg ni inte att han flyttade sig till mitten också? Där? Ja, det här var ju läskigt. Jag flyttade mig till mitten. Där står en kameraman på scenen. Ja, men Ja, där står han ju. tänk om Och den en på där andra tippar sidan. en halv meter framåt. Ja, då är det ont. Då gör det ont helt plötsligt. Här. Ja, de har inget staket av något Nej, slag. ingenting jämfört med de här turnéerna som är nu för tiden. Och sen vill Jimmy Gustafsson att vi gör någon kommentar om det här utskeppet också. Vad det är finns det väl, att säga? Jag kommer ihåg om man läste om det är okej. Då var man ju helt så här, de kommer ner på ett UFO eller vad det stod. Man bara, what? Det låter helt crazy. Sen såg man den videon blev man ju lite besviken. Man ser liksom linorna och sådär. Men det är ju ändå häftigt. Men ingen säkerhet. Titta, ingen säkerhet Nej, kolla, det överhuvudtaget. blir bara rakt av. Ja. Inte bara det. Nu kommer tefatet försvinna på en 10-del sekund. Aha, det är något klipp här. Ja. Tjup, så är det borta. Man bara, okej. Nej, inte än. Ja, men det är ju tefat. De försvinner fort. Kedjorna är kvar där i alla fall fortfarande. Där. Oj, aj, ta inte i nu så mycket. Tänk på End of the Road. Ja, det är kvar. Än så länge är det kvar. Ja. Fortfarande kvar. Det där hade ju varit häftigt i Stockholm, tefatet. Ja. Istället för spindeln. Vi har ju för små hallar för det, säger Jim. Där är det borta. Där var det. Nu försvann det! Jävlar, det var snabbt det! Ja, men det var ju tefat också. Tänk Ja, på. det Ja. är till en annan Nu var dimension. de borta. Nu Dit kolla på åkte hem. publiken här som är övertänd här nu. Nu ska vi titta. Ja, det är här. bra. Kolla här nu. Oj. Snygga frisyrer har allihop. Det är ju fullsmockat här alltså. Hur gjorde de det där? Hur tror de bort det på 2 sekunder? Ja, men det var ett tefat. En där. del sekund. Kolla. Oj. Jag Där tror är det Musseberra är där också. klippet utan tefatet, det är väl det sista som händer innan The Encore. Så man klippt in det för man tyckte det såg lite coolt ut. När de springer av scenen första gången. Oj, det har gått bra tycker jag på det här. Ja, men det är ett jävla drag på publiken på den här konserten. Nu kommer Jeans med övertänd här. Oh yeah! Och Paul tyckte inte om det. Nej. Ja, I do the talking. Men var det inte så att de avslutade med Lick It Up-turnén innan? Och visst hade de den som avslutningsnummer? Det kommer jag inte ihåg. Det vågar jag inte ens säga. Jag måste kolla. Ja, titta, det kommer ett nu! Han är där uppe nu. Oj! Det var ingen som hoppade på honom där. Ser du han som sitter i bakgrunden som ser så jävla uttråkad Det är ut? väl han, är det han som kör fram micken till Ricardo? Är det han? Ja, det kanske är. Nej, han är... ser Ja, han du menar sitter han i där? gluggen där nere? Ja, Ja, men han filmar ju bakifrån. Ja, det måste vara en film. Ja. Det är han som filmar Jeans fula byxor. Ja, vilken bra låt det här är. Oj. Nej, om man kollar året innan så avslutar de med Lick It Up. Det är lite ovanligt. Ja, det är. Men det var ju den stora hitten förstås. Ja, men det är ju sällan man lyfter in det som sista nummer för Rock'n'Roll Night. Ja, Kiss-konsert ska avslutas med sånt här. Ja, då är konserten slut snart här. Ja, Nej, vad dåligt. Ja, då, vi får Ja, det gå är hem, tråkigt. lägga oss och sova. Ni som Ja, är fyllda det- med öl och Vi allting. som hade så trevligt här med Va? konsert. Är det någon som har druckit någon öl? Jag har inte sett någon öl. Jag har öl här. Ja, det är du. Hur är det med fansen här ute? Har ni dricker ni öl? Skriv i kommentarsfälten. Man kan ha ett alkoholfritt alternativ också. Man kan dricka vatten också. Man kan dricka vatten, hallonsaft. Ja. det är Det är någon som gott. tror att Bruce har peruk också. Nej, det har ni. Nej. Bruce hade tjockt hår på den här tiden. Å andra sidan skulle ju alla kunna haft peruk. Olika bra peruker. Och Erik Karl, han hade sån där jävla rufs. Ja. Rödvinsmaffiarna här, det gillar jag. Det är snyggt när de har satt så här olika belysning på publiken också med lamporna. Ja, där. det är lite... Och det där är ju att upptänt i publiken, det beror ju på att filmkameran ska ha något att filma.
Så det är väldigt mycket ljusare konsert än vad det brukar vara. Jajamän. För det är för kameratekniken skulle inte klara av en för mörk konsert. Men kolla på Paul där. Han tömmer allt här nu. Förlåt, tömmer vad då? Sa du? All kraft, han tömmer allt. Vad trodde du, Ben? Nej, jag var osäker så jag var tvungen att fråga. Kolla här nu. Ja. Ja, det är en bra konsert. Det här. Oj, det var nött den där virveltrumman. Ja. Yeah! En publik, man säger alltid att amerikansk publik är tråkig många gånger, men jag har sett 2 spelningar. Titta! Där är han! Kolla, han var loss, han hade fått bort handklovarna nu. Men ni Han ska, ju var tänka, fri! men ni ska ju tänka att det är ju sittplats på amerikanska konserter här. Inte här, alla står ju för fan. Ja, på stolarna. Kolla igen. Är det där sittplats? Det tror jag. De är ju helvildade och Paul är ju hel. Ja. Så han har en sån här sabeltand i örat då. Så du, de kastar plektrum där, så du det, Roger? Ja, det var bästa- Du missade inte det. Jävlar, där skulle jag varit. Plektrum. Det var där jag stod ungefär och fick på hovet. Ja. Ja, det är en bra konsert. Jag skulle säga att på drickandet så är det en tredjedel rött vin, en tredjedel bärs. Det är Jaså? nog snapsar. Och sen en tredjedel annat vin. Ja, Är det någon som dricker Campo Vejo? Vad är det för någonting? Ja, det var ett rött vin. Ja. ja. Campo Vejo eller vad man säger. Och Det jag är, är jätteglad. Det här är min bästa kväll på mycket länge. Jag dricker öl. Varsågod. Ja. Njut. Magnus Reuterdahl som han är ju känd för mycket. Han är inte bara Kiss-fan, han är arkeolog, han visar gamla hus och han finns överallt på YouTube. Ja, han har ätit gott hela veckan har jag sett på Instagram den jäkeln. Ja, det är bra det. Lite livsnjutare. Kolla på Paul här nu. Titta. Ja, det är så bra. Han mår så gott här nu. De vet att de har gjort succé här. Ja, men publiken är med. Men de satte några riktigt där längst fram satt då. Ja, men kolla noga. Det var till höger. När man tittar så såg de lite lägre ut. Så jag undrar om de satt helt plötsligt. Ja, nej, men det är det jag menar. Det här är sittplatser. Kolla. Eller så är scenen väldigt hög. Är det nu han kommer att svinga sig i Tarzan Leon? Men det gjorde han väl i... Eller är det nu han gör det? Ja, det är det. Kolla du. Vad ska han komma från nu? Nu kommer inte jag ihåg det här. Det kommer någon trapets. Han verkar ju ha en fäbless för att flyga genom luften. Det är alltså föregångarna till ziplinen. Oj, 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 oj. Oj, vad högt det var. Det där är föregångaren till den här Love Gun-grejen han åkte ut sen. Det här är föregångaren där. Och här kastar han ju ut... Titta, där är ju alla kameragubbar. Ja. Fan, Det var många. Du skulle ju ha pausat precis där. Nej, nu är det Och här konsert. kastar, han kastar Nej, men vad ut gör han med gitarren också. gitarren här nu? Aj, aj, aj. Han kastar ut den också. Så där minns jag att det skulle vara. Inte 40 000 för att få en... Nej, Bernt, inte sån här tråkiga attityd. Nej, men kolla här. Han ger bort den gratis. Ja, på den tiden var det gratis. Han förstod inte vad det kostade. Och titta här. Nu börjar han med titta, de bråk. Titta, det vart ju bråk där nere direkt. Ja. Och nu blir det strypsex här då. Men det finns Aj, en aj. intressant sak som ni missar så det stickar så jävla mycket. C.K. Lentz, alltså ekonomen, han var tour manager under den här turnén. Ja, Det är lite kul. kolla. Oj, oj, oj. Oj. Det var lite fyrverkerier på den här spelningen. Det var det faktiskt. Det är en som inte funkar. Jag ser det där Ja. på vänstra sidan. Ja. Och en som kastar upp jackan högt upp. Kolla. Undrar om man får tillbaka. Oj, det är titta. en Oj, snygg oj, bild. oj. Vilken resa.
Det där var väl snyggt? underbart. Åh herregud, vilken resa. Ja, Vad säger vi om det där? nu är resan slut. Underbar- Va? Ja, Ja, resan nu är är det slut på den här häftiga... Var det en skön lördagkväll det Det där? jag tycker är viktigt att det finns en sån här representation från den omaskerade, eller om man ska säga osminkade delen av Kiss, som ofta glöms bort, eller många menar på att de inte var så bra på den tiden. Det här är ju ett direkt bevis på motsatsen, att Kiss, de gick på alla cylindrar, full fart framåt, energi genom hela konserten, och det nya materialet gjorde sig väldigt bra live. Så här tycker jag de faktiskt fick som en andra topp efter de här klavertrampen i början på 80-talet och slutet på 70-talet. Ja, det är ju som en V12. Full fart. Ja. Låter förbaskat bra, det mullrar. Bara trumsetter, vilken grej. Gene Simmons som är övertänd med peruk, bara det. Oj, oj, oj. så de kan. Va? Var ni nöjda med Ja, nej, men spelningen? alltså det speglar ju att Kiss hade ju, det var ju ett annat band 84 mot 70-talet, men alltså att Kiss var slut, det är ju bara dumheter. Vem har sagt att de var slut då? Nej, men det finns väl många som hävdar att Kiss bara var bra med originalmedlemmarna, men titta på det här och så tänk om. Ja, men alla säger band jag. har ju flera kapitel. Det här är ju ett kapitel i deras historia. Så är det ju. Ja. Så att man kan ju inte gå och säga att någonting är slut bara för att det inte passar Nej. dig. Ja, men Så är det ju många inte som slut. gör, så att Ja, bra att men det är bevisa dumt, att de det är har dumt. fel här. Men Ja. alltså, kom inte andra generationens Kiss-fans in vid den här eran Nu, ungefär? Ja. precis Ja. nu så Sverige. kommer då Magnus Fredriksson. Ja. Nu kommer han in. Han går ner till Vajdele i Göteborg. Han köper sin Animal Lights och så är han så på topp. Ja. Ja, Och men nu är jag han här först- med oss med sin men- skiva. Jo, men jag förstår att andra generationens Kiss-fans fastnar för det här. Jag förstår det. De fick ju lite av den upplevelsen vi fick på 70-talet, tror jag. Ja. Ja, det är väl någorlunda nära. Någorlunda. Kul överraskning, skrev någon, som att vi förgyllde hans kväll. Då får jag be om ursäkt att min reklamkampanj inte gick så bra framåt och att det var en överraskning. Och Jimmy Gustafsson säger också, fan vad kul, det här var jätteroligt. Ja, så att vi får väl titta på andra konserter. Men problemet är där att det är svårt att streama vissa konserter, för då kan det bli direkt att de blir... Vi kan Det se är dem live, men sen försvinner de för gott på en gång. Ja, nej Så men att fast Marco, extra nummer hade ju varit bra. Extra nummer, men det På den här låten? Nej, den här konserten. Ja, men det var ju extra nummer. Ja, men det tog ju slut. Jag kände ju liksom ett par låtar till. Ja, du hade velat ha lite till. Ja. Ja, du var uppe i varv, fast du var så Ja. negativ där ett tag, att vinden Ja, var ja. borta och allt det här. Nej, men tänk så här bara att jag tar fram den här igen. Tänk för de då satte sig och så körde de några låtar, ungefär som på MTV Unplugged. Och så avslutar de med det, ett par, tre låtar och så lite Beth på det med någon. Där har du ju också en nostalgisk video att titta på. Det är ju en viktigt. Men det finns ju, om man ska titta något underhållande bak. Exposed, den ska ju vara rolig att titta och kommentera. Är du säker Allt som på det? finns där. Ja, den är rolig. Det föreslog jag för ett år sedan. Ja, så att Laserdisk. Ja. ja, men vem köpte du dem av nu då? De här har jag köpt för egna pengar. Ja, när de var helt nya. var det inte Johan Kihlberg du köpte vissa av också? Nej, för fan. Var- Jag ska visa, fy Var fan. det inte de där det skrev så jävla fult så ingen vågar bjuda på dem sen? Ja, just det. Det var ju något sånt. Ja, det var de där Runaway. Här har vi. Det här är en bra film. Ja. Den skulle vi kunna strömma. Gene Fast det- är bra ändå, tycker jag. Det Fast går vänta inte ett att tag. strömma film. Film är rättigheter. Ja, sen kommer jag tänka på att vi har ju redan sett den här. Ja, vi har på sett Sita. den. Ja. Men har vi sett den här på Sita? Det har vi inte. Och Ja, det är ju ännu bättre. jag har sett den nyligen Det faktiskt. tycker jag är ännu bättre. Den finns Jag ty- på Plex om man vill se den gratis. På Plex. Det är en Ja. app, Plex. Den finns Jo, jag vill gratis. se där. den. Jag vet, jag betalar. Vill du jag inte se betalar- det? Nej, jag tror man ska behålla minnena som de var. Men där har du den här roliga scenen. På 80-talet Granaten tyckte i man att det munnen. var jättehäftigt att bo i så här lagerlokaler. Ja, det var ju inne under. Ja, det var inne och alla så här poliser eller häftiga bodde i en lagerlokal. Man kunde köra in bilen in i lägenheten och allt det här. Oj, oj. Och det ser så jävla töntigt ut nu. Det enda jag sitter och tänker, fan vad kallt det måste vara där inne.
Ja, men uppvärmningskostnaden ska vi inte snacka om. Ja, De usch. tycker, Men- de tycker men Marco- faktiskt att vi borde köra Exposed. Ja, men Exposed är en klassiker, men frågan är, ligger den ute på YouTube? Ja, det tror jag inte. Men, Den här men skulle man prata över den så är det nog inte så farligt med rättigheterna. Nej. Ja, det där får vi fundera på. Ja, pratar man över någonting så är det inte så farligt. Nej, det Men verkar det vara. så att då får man ha det lite lägre ljudet så att det inte hörs, så att det blir stumfilm nästan. Mm. Så att Nej. det är lite synd, för den här videon finns ute överallt. Men finns inte Exposed alltså? Ja, jag vet inte, man får kolla upp. Så Men det är va- svårt va- att göra ja. roliga grejer på det, tyvärr då. Sen är dilemmat, Roger, att även fast det ligger ute nu så kanske det är någonting Ja. som inte de här parametrarna har hittat. Därför att den har legat uppe så pass länge. Ja, så att det kan väl i och för sig. Men när köpte ni den här videon första gången? Den finns ute. Finns den ute? Jaha, det var någon jävel som var snabb att titta på det. För 2 år sedan släppte de ut den. Ja, ja. Men det- när köpte ni den här? Den som jag tittar på idag? Den köpte jag från Melody Line när de släppte den. Jag förhandsbokade den för det kom någon sån här man kunde förhandsboka. Jag piratkopierade min. Ja, jag vet. Den man alltså hyra på Norra Bantorget, en musikbutik. Så, Rebel. nej, så jag hyrde den ju ärligt och betalade för den. Så, Hur många gånger- ringde jag Uffe, nu måste du Spolar komma du hit. tillbaka innan du lämnar tillbaka den då? Det Vad sa hoppas du? jag hoppas du spolar tillbaka den innan du lämnar. Ja, det gjorde jag väl. Ja, ja, Men de hade ju de här andra mycket live-videos där med rockband man kunde hyra. Det var en väldigt udda butik vid Norra Bantorget där. Men sen köpte jag den, för de hade amerikansk utgåva och min vän Uffe hade en sån här spelare som kunde spela Aha. amerikansk Ja, video och Fortfarande ett problem. ja, den kunde spela upp båda, så att jag kopierade, sen satt man och tittade på kopian där. Vad Det är bra det märkligt det där. Det är ju samma sak fortfarande med Blu-ray. Att de har ett annat system och så Ja. vi har här. Att det inte går att ha samma. Nej, det är konstigt, men En det... fråga bara, var det här första gången de använde den här handen som gick igenom med just naglarna det. och det? Eller var det på turnéhäftet? På baksidan var ju den med också. Ja, jag tror att det är på turnéhäftet. Ja, det är nog på Apropå turné. det förresten, det turnéhäftet från 84 kunde man köpa på Melloline då när det kom för 50 spänn. Ja, det var billigt. Magnus, billigt. Ja, Magnus Reuterdahl, han har ett förslag på ett extra nummer. Jaha. Och jag håller med honom. God of Thunder i countryversion. Den är. Jaha, men det är ju en helt annan grej. Ja, Nu är vi i 80-talet. Vi är i 80-talsträsket här nu. Det är 11 år senare. Ja, så att Ja, du men kan det är inte så jävla nog. inte blanda tidsepoker. Nej, Nej, men det är väl lite roligt att den finns för att de gjorde ju aldrig någonting lattjo med någon av sina egna låtar som jag kommer ihåg på den här conventionen. Det är ju enda som de har latchat till. Jag undrar hur det kom till liksom. Men det var synd att de inte vågade släppa, men de ville väl göra en så seriös grej. Ja, kan jag nej, den tänka mig. passade Det inte var in på det. skiva, men de körde Ja. igenom hela convention-turnén. Och den funkar. De hade ju lärt sig den så att alla kunde spela med. Men 9 augusti kan vi ju köra en. Då är det 30 år sedan Unplugged var. Är det 30 Ja, men vi år? har mycket, det är mycket jubileum i år. Alltså det är så Ja. många skivor som fyller 45 och 50 och 90. Ja, Och... men 45 firar man väl inte? För Vi 50 skulle, räcker väl? vi skulle ju kunna titta på den oklippta versionen av Unplugged. Ja, men den är ju jättelång. Det är- Ja, vad gör det då? 3 timmar? Då Och blir fy, vi skitglad. Nej, ännu en Rock'n'Roll All Night. Ännu en rock. Titta, ej spelar fel. Ja. Nej, det var det värsta. Vi ska fundera. Lugnt och sansat. Vi får ha ett redaktionsmöte om det här, Ja, Marco. lugnt och sansat och sortera galenskaperna och alltihopa där. Finns det någonting mer att säga eller ska vi tacka för oss idag? Finns det något mer att säga? Ja, vi kan ju säga att den här köpvideon sålde ju platina ganska fort, så att det vart ju en riktig succé. Ja, då för var det ju en Kiss. otrolig succé. I en sån fall. Ja, men Ja, Kiss insåg ju där att man kunde göra sig pengar på det visuella och även Exposed sålde ju bra och till och med de här 90-talsvideorna gjorde ju bra ifrån sig som Jag tror till och med Confidential Crazy Nights-videon Ja, sålde den där skitbra också. Ja, så Ja, det den gjorde de där, bra. bluffprodukten, ja. Ja. Åh, herregud. Nej. Nej, Nähä. Oj, det
Det är ett Den, kärlekspaket. Men sen när man Alltså- går långt fram i tiden, mycket långt senare, så släppte de ju de här Kissology. Och de fick ju, eftersom det var många skivor med varje box, så de gick ju platina flera gånger om. Det blev ju jättesuccéer också. Och det var ju Ja, som det där var man ju tvungen att sista köpa flera. Ja, det var ju som sista svängen innan det liksom, kanske innan streaming och andra varianter Ja. tog över helt. Dödade alltihop, en rolig skulle, det grej. inte skulle det inte ha kommit en fjärde? Ja, Det var ju finns ju snack 3. om det. Det har pratats hur länge som Men det helst. finns om ju inga pengar i det där längre, utan Nej. nu är det ju att få in det via Jo, Netflix eller vänta. någonting. Jag har det, Daniel. Limiterad utgåva 500x. Så man bara säljer på Kiss online för 5000 spänn. Jävlar vad det finns pengar då. Med t-shirt. Nu Ja, vaknade ja, Bernt till liv Magnus igen. Reuterdahl tycker att en oklippt unplug vore grymt bra. Så du Ja. ser, jag har fått medhåll här. Jaha. Ja, Ja, jag du brukar ju instämmer. få medhåll till dina tokiga idéer. Det brukar du alltid få. Så att, nej, håll dig lugn. Det här får Largo 79 ligger ute. Ja, den är ju lite kul. Den skulle man kunna titta för att det finns ju en som har gjort den här reduxklippningen där man har förbättrat bilden något otroligt. Är det Och ljudet. Frankenstein eller Ja, Frankenstein, ja. Så att den skulle man ju kunna titta på. Den är ju häftig. För jag har själv suttit och tittat på den här och så kom jag fram till det var en rätt så häftig period ändå. Jag har ju solo, lite låtar från solo Ja. och sådär. Ja. Och Ace är grym och Peter är grym också på sitt sätt där. Och det är synd att han inte bara har de här fula gröna katterna på axlarna hela tiden. Ja, Ja, de var inte bra. Och folk klagade på Asylum. Ja, precis. Ja. Ja, men Asylum, det är inte bra heller. Ja, det usch. Ja. Nej, är ni trötta vill ni tacka för oss Ja, vi får själva. tacka för ikväll. men Ja, vi nu är tackar. det- Ja, Daniel är nu väl supertrött. Han har ju poddat flera timmar idag. Ja, men det är inte så jobbigt. Nej, jag hörde att du skröt på Kissa för FAQ. Nej, jag ska podda senare också. Ja. Ja. Ska vi säga det här nu en gång till angående tidningen Destroyer? Ja. Vi har ju på Let Me Know-podden kämpat för att Fanclubben ska få fler och många medlemmar. Men tydligen så blir det inte det, utan då blir det ju en tidning på engelska istället. Och det kan vara jättespännande och amerikanerna titta, här har vi. Men så att ni hörde det inte först här, för det hörde ni på Kiss FAQ, utan Ja, men det var ju second. idag också. Så. Men jag tänkte, tänk om man kunde få det på ett sätt att bli hela Kiss Armys tidning på något sätt. Att du kan få in dem från Ja, hela Europa tanken är väl att och vi ska Amerika. vara på Då väg kan det ju dit. verkligen bli någonting. Och kan ju bli någonting som kan fylla en större funktion än vad det gör idag. Så att det finns ju möjligheter. Ja, det finns ju, jag fick ju höra utav Niklas att det finns ju ett jättestort intresse utav internationella skribenter att skriva för tidningen. Att till och med vår egen härliga Super Mario från Italien kan göra comeback då. Och det är stort. Han Mr. har ju Strike. han har ju hur mycket häftiga historier Tänk dig som helst. bilderna, då får du ju nästla fram lite bilder från typ Ja. Revenge-turnén. Oj, Jaha, nu vart han våt om nosen. Ja, nu vart det Nu vart det jobbigt. Nej, så att det finns... de som tycker att det är en nackdel, det är väl språket då. Men engelska är så vanligt i Sverige. Och vi är duktiga på engelska. Och vi kommer ju göra den här pdf-en vid sidan om som är med alla artiklar i svenska. Så vi glömmer inte bort svenskan. Och vill man ha svenska får man ju helt enkelt gå och lyssna på Let Me Know-podden. Ja, det kan man göra. Eller på andra poddar också. Så Ja, att än så länge pratar vi svenska. Det kanske blir på engelska där också. Eller? Det är det som jag alltid sagt. Bernt har storhetsvansinne. Alltid. Han är extrem på det. Du har storhetsvansinne. Nej, men vänta. Jag har ju lösningen på det här för att inte hamna på det. Vi ska prata tyska. Swahili. Kiss är stora i Tyskland. Vi behöver bara lära oss okej, tyska, Marco. okej. Så Ja, löser okej. vi det här. Ja, nu slutar vi. Och den här... En sak. Ja. Det ska bli intressant att se vad som händer när den kommer ut på engelska, om det blir BAM. En uppgång på allting. Ja, blir det dubbelt upp så är det succé. Dubbelt upp, det var då höga mål. Ja, men det dubbelt måste upp det utav vara. medlemskapet så är det bra. Ja, men alltså, du har samlat medlemmar i 20, hur många år var det? Ja, men dubblar du med... Ska du dubbla det utländska- på Ett nummer. Ja, då har du, det tror jag ju blir svårt. Men Nej. du måste ge lite tid. Nej, Ja, vi får se vad som varför får skulle det vara svårt för?
Ja, du ska få se. Drömmar är aldrig svåra. Nej, men du får ge lite mer tid. Du kan ju inte förvänta dig. Nej, vi ska köra hårda kampanjer. Du såg ju hur jag tog kontakt med dig. Ja. Nu kör du på. Ja, jag försöker hjälpa till lite. Ja, nu fjäskar du som fan. Och gubbarna vart ju jätteglada och Ja, gjorde du såg ju tjoho. på reaktionerna. Ja, tjoho från allihopa där. Ja. Till och med han som var så seriös, till och med gjorde så. Det är bra. Voice of Reason räckte upp. Problemet är ju då att få det lätt tillgängligt. Ja, men det kommer det bli. Ja, Lättillgängligt det kommer får det man bli. ju. Ja, det kommer det bli. Och sen får vi se alla tariffer och allting som ställer till det. Det är ju lite dyrt att skicka den då till Ja, USA det är ju det. kanske. Det är ju det som... Nej, det löser sig alltid. Ja, då, Allt kan man, löser sig. då får det bli en Jag pdf där tycker det också. låter spännande i alla fall. Nej, men det är ett bra steg och samtidigt så är det ju ett bra sätt för oss att visa världen hur duktiga vi är i Sverige. Ja. För det har jag märkt att Kiss FAQ har ju steppat upp här. Julian har börjat göra lite roligare videos så här. Han har ju börjat göra lite förarbete. Jag har ju Han varit har på honom blivit- i 10 år. Men... Han har blivit inspirerad och det tycker jag är jättehärligt att se för att det lyfter mycket också så att det är positivt. Ja, det är kul. Nej, så att det är häftigt. Så att nästa gång så gör vi betalvägg på vår... Och han har ju på gång, jag måste göra lite reklam för ja. Julian då. Han har ju på gång, han har en intervju kvar med Ace innan han är klar med Ace-boken. Och han har ju lite smygplaner på att lansera den samtidigt som den här Vegas-grejen. Så då kommer en bok med... Men är han Ace klar med Frehley. hela designen? Då är jag Ja, droppad. designen vet jag inte, utan jag tänker Nej. mer innehållet. Är det att han har skrivit färdigt ändå? Ja, han har genomfört alla intervjuer och sammanställt det snart då. Så nu, den är på gång och den kan bli kul då. Direkt från Ace Frehley och de har många... Blir den nya- tjock? Blir den tjock? Den blir hyfsat tjock. Ja. Och det är ju Men- mycket... Det jag har sett när jag gjorde lite prover till honom, det är ju häftiga bilder i den. Ja. Otroligt häftiga bilder. Från Jag tror det kan bli tidigt, riktigt bra faktiskt. tidigt Ace som aldrig har synts någonstans förut. Ja, de har grävt mycket. Så att det är riktigt grymma grejer. Så att det där ska man... Det tror jag kan bli. Och det är ingen sån där magic book utan han gör ju Nej. färdigt allt innan han vill ha några pengar. Ja. Men hur är det med den här Creatures of the Night-boken då? Ligger War den? Machine, ja den är i stort sett klar också. Så Är den på G också eller? Ja, så det kommer nog under året här ska jag Ja, tro. men det var ju en australiensisk Creatures-bok också. Som Creatures of the gjorde... TV eller vad var det nu? Ja, Sådär. någonting. Ja. Ja, det var någon annan bok som de gjorde reklam för där. Och den hittade jag faktiskt på Akademibokhandeln. Yes. Där kan man köpa. Vad tog de för den? Ja, det var bara lite drygt 700 spänn, så det var inget att Ja, bråka. då var den billigare på Amazon 400... Ja, men då skulle du få hit den 300... också. Ja, men det var Amazon Sverige, det blir jättebillig frakt. Ah, okej. 325 och då fanns den här Elderboken också om man vill ha med. Den kommer upp automatiskt. Jaha. Coolt. Om du söker Julians äldrebok, Nej, den här eller? Elderboken som har någon äldrekoncept. Ja, den här nya. Ja, som är nya skriven- boken. Alltså det är ju en roman inspirerad av sagan Ah, till det den. äldre. Ja. Jag undrar Ja. vad fan det är. Så det var det Ja, det kan bli 795 spänn så fick du båda böckerna och tack vare att Amazon.se så blir frakten väldigt bra. Och känner du någon som har Prime-tjänsten så blir det ännu billigare och jag känner min son som har Prime-tjänsten. Du känner det så? Ja, så att Jag då är känner det det. perfekt. Vet du vad, Marco? Jag känner din son också. Ja, så han ska Nu vet beställa hela- till dig också. Nu vet hela Kiss-världen att det Ah, herregud, vad har jag gjort nu? Vad har jag gjort nu? Nu följer jag. Nu säger vi så och så säger vi tackar vi alla för en trevlig lördagkväll och hoppas påsken har varit lite ovanlig och gå och ta ett ägg och njut av kvällen. Slutet där. Absolut. Ägga upp er som det heter. Oh, Uff, Marco. Men Marco. ha det så bra nu. Tack så Hej då. mycket. Hej då. Hej då! Nej. Om du får av sändningen. Ja, nu har jag stängt av den. Så nu är det... En liten fråga.